Då har jag den stora glädjen att få hälsa er hjärtligt och varmt välkomna till ett mycket intressant och rikt program. Rikt på välsignelser och upplevelser. De här käcka karlarna som står vid sidan om mig här, de ska medverka i det här programmet nu. Så vi ska samtala om vad vi har upplevt av Jesus och då speciellt i Maranata-sammanhang. Vi ska återkomma till det. Jag heter Donald Berggård. Och jag säger återigen välkommen till Vision Sverige på en direktsändning härifrån Göteborg. Vi är så tacksamma att vi har möjligheter att på det här sättet nå långt ut i hela Skandinavien. Jag vet att det är många som ser oss på Facebook och många som ser oss på TV på Viasat och kanske andra kanaler också. Jag sa just till mina bröder här i Kristus att 1990 så började jag med lokal-tv här, kristna program på lokal-tv. Och det har utvecklat sig sen oerhört när det gäller teknik och annat. Och nu når vi ut inte bara till Göteborg utan över hela Skandinavien. Men först så ska vi lyssna till en sång utav Kristina Imsen och så återkommer vi sedan. Ja, vi saknar då några bröder som skulle ha medverkat här. Men de har fått förhinder. Men jag kan hälsa då från Molly Lindberg som vi hade tänkt att ha med. Jag pratade med honom på väg hit i telefon. Han har ju opererats nu på ögonen för att fixa så han kan se bättre. Och det har han upplevt att det har verkat. Men är lite svag. Operationen skedde då i måndags. Men han har lovat att återkomma. Så vi gör väl ett helt program, han och jag, framöver. Men i varje fall så ska vi lyssna strax till våra gäster här. Men jag tänkte så här att ganska många av er tittare vet säkert om Maranata-rörelsen eller Maranata-väckelsen. Och vad är det och egentligen hur börjar det? Och när jag tänkte tillbaka på min historia så vill jag bara göra en liten introduktion. Alla vet ju det att det var en norsk predikant, Åge Samuelsen, som faktiskt startade den första Maranata-församlingen i Skien i Norge. Och sen i Oslo på många andra platser startades det församlingar. Åge Samuelsen är en mycket intressant personlighet. Han har skrivit sånger som är helt fantastiska. Vi var goda vänner den tid vi kände varandra och vi delade välsignelser på olika sätt. Han var bland annat hos oss i vår konferens i Timmersdala som vi hade då i många år, 20-tal år. I varje fall, min första kontakt med Åge Samuelsen, det var långt tillbaka i tiden. Det var faktiskt 1954. 1954 på sommaren så drog en och Karlsson från Hönö och jag till Norge. Han skulle hälsa på sin förlovade. Och jag fick följa med till den platsen. Och Åge Samuelsson råkade ha ett möte där i en pingstförsamling på den tiden. Och jag åkte ner och lyssnade på honom. Där han sjöng och berättade om sin frälsningsupplevelse. Det var min första kontakt. Sen gick tiden och nu är vi framme i slutet på 50-talet. Och då är jag andre pastor som det hette på den tiden i Örebro pingkyrka. En ganska stor kyrka med kring ett tusental medlemmar. Och där tjänade jag Herren. Och i samma kyrka var det två bostäder. Och det var så att jag bodde på den ena kanten och Finn och Birgit Petersén hette vaktmästarparet. Föräldrarna till Kurt Petersén i den kända duon Kurt och Roland. Vi hade mycket gemensamt när det gäller vår tro och vårt arbete. Och så berättade Finn för mig som var då född i Drammen och hade norska släktingar om några speciella annorlunda möten som fanns i Norge och då bland annat i Oslo. Så sa han, det kan vi inte åka dit du och jag. Och så kan vi få se det här lite grann på nära håll. Det gjorde vi. Jag tog en vecka semester då
mitt i sommaren och åkte till Oslo. Och då var vi med där om en helg som man aldrig glömmer. Jag hade med mig en bandspelare och spelade in en del av de här mötena. Och bland annat var det en flicka som blev helad. Och hon sjöng det gamla evangelium är lika nytt idag. Och jag frågade församlingens pastor i Pingstkyrkan Örebro om jag får spela upp det vittnesbördet och den sången i församlingsmötet som vi hade då på måndagskväll. Det var ju vanligt att vi hade församlingsmöte på måndagskvällarna. Och det sa han, det får du gärna göra. Och jag gjorde det. Och det var ju härligt. Det var ju en underbar upplevelse hon hade gjort. Hon sjöng friskt och härligt, den här unga flickan. Och bröderna satt där och prisade Gud för det. Kände igen anden, absolut. Och sen när det bekänt att det inte var den rätta stämpeln, om man får använda det uttrycket, så var det väl lite svårt för dem att säga något negativt. För att de hade ju upplevt redan att det var någonting härligt som pågick. Och det var just från Maranata i Oslo. Sen gick tiden och vi fortsatte vårt arbete. Och jag blev väldigt tänd, förnyad och gripen och inspirerad av den spontaniteten. Och den sången och den musiken. Och den här gnistan som fanns där i mötet och själavinnarnitet och att du kan bli frälst nu och du kan bli andedöpt nu och du kan bli helad nu och Jesus är här. Det var väldigt trosfriskt. Och jag minns någon sa, Jesus är här. Och han fick ingen respons från församlingen. Jag sa, Jesus är här. Ja, var någon som ropade halleluja. Ja, är han här eller han är icke här? Ja. Och naturligtvis var två eller tre församlade i mitt namn, säger Jesus. Där är jag mitt ibland. Och det är det vi ska lära oss att inse också nu. Och det blev tonen som vi följde upp sedan. Jag slutade där i Pingstkyrkan, började resa. Fick en inbjudan till Örebro Fria Församling som då förestods av Arne Imsen. Och blev så att säga en medarbetare kan man säga till honom där i den verksamheten. Och vi upplevde underbara tider, genombrott. Vi förkunnade just att Jesus var densamme. Och vi upplevde det också. Vare sig vi var i Folkets hus eller var i konserthuset. Eller om vi var i arbetarföreningens lokal. Eller vi hyrde ofta på Svenska Frälsningsarmén. Och vi hade starka möten. Och vi drog igång med det unika med elgitarr och handklappning. Men det var svårt i början. Vi stela svenskar, vi var svårt. Så jag fick ofta knäppa ihop dragspelet och sätta igång. Så att nu klappar vi i takten här. Vi var ju inte vana vid det. Det var de i Frälsningsarmén på den tiden. Frälsningsarmén hade ju sång och handklappning och härlig frisk musik. Och vi upplevde väl att det här tillhörde liksom tamburiner och maracas. Och det var spontant. Och detta underbara budskap om att Jesus är densamme idag. Han lever och han verkar och vill hjälpa folk. Vi stod inte och sa, vi längtar efter mäktiga tider framöver. Vi ser framåt nu. Vi levde i nuet, vi predikade nuet. Nu är det sälaregnets tid. Idag är frälsningens dag. Nu är den välbehagliga tiden. Jag kommer ihåg, jag vill säga det också. Vi kom till en stad i Småland. Och hyrde IOGT och skulle ha möte den kvällen. Och vi slog upp lokaltidningen där på orten. Och då var det en församling som annonserade. Vad skola vi göra när väckelsen kommer? Det var deras ämne. Vad skola vi göra? Vi levde redan i väckelse. Gud hade väckt oss att han var närvarande och levande och verksam. Och att den helige ande inte var utestängd utan han var välkomnad. Och vi upplevde fantastiskt härligt möte den kvällen. Vi drog in med våra instrument och högtalare och vi sjöng Jesus är här, Jesus är här. Jesus från Nazaret är här. Tro och så vidare och så vidare. Och så inbjöd vi. Och människor strömmade fram. Några blev frälsta.
flera förnyade, och vi bad för sjuka, och vi sjöng väckelsen är här, väckelsen är här. Det är mycket på förkunnelsen det beror, naturligtvis, för att tron kommer av förkunnelse. Och ska tron ha någon betydelse så måste den ha med sig handling. Och det är ett samarbete som fungerar i den andliga världen. Och vi ska prata om det nu. Jag flyttade sedan till Jönköping och startade där en församling där. Det var en bönegrupp som hade hållit på med sina vittnesbörd en lördagkväll nu och då. Eller om det var varje lördag, det minns jag inte. Men de inbjöd mig dit. Och vi kom att fortsätta åka dit, och till slut så hyrde vi då Folkets hus. Och så fortsatte vi, och vi hade ju ingenstans att döpa. Ingen ville ju hyra ut sin kyrka till oss. Men jag gick till badhuset och frågade, hörde du, kan vi få hyra ert badhus här? Hyra badhus? Ja, vi ska ha möte. Möte? Ja, men det har ni väl i Folkets hus, och det finns väl andra kyrkor. Ja, men vi vill ha dop. Ja, men det har väl de i de här kyrkorna, sa han. Nej, ja, det har de, men de vill inte hyra ut till oss. Vill du det, sa jag till han. Ja, visst, sa han, det går bra. Så vi hade möte i badhuset, och sångarna tillsammans med Arne Imsen och ifrån Örebro kom ner och hjälpte oss och sjöng. Och vi hade ett härligt väckelsemöte. Det kom i tidningarna och det började sprida sig runt omkring. Och sen hade vi inte bara lilla salen i Folkets hus, vi hade den största salen som rymde 700. Vi hyrde idrottshuset och hade möten där, och det var massvis av folk. Och vi kunde berätta mer och mer och mer och mer och mer. Och mer. Men jag har ju skrivit en bok faktiskt, kommer jag på nu, som heter Så här var det. Du kan bara kontakta mig så kan ni få köpa den om ni vill. Där står det en hel del utav vad jag nu har sagt och mer därtill. Men ikväll så ska vi lyssna till några som har varit berörda. Det är 60 år sedan nu, sen de tonerna slogs an i Örebro. Och vi hade tänkt att fira det där, men det blev så nära in på det här med corona. Så vi tänkte, nej, vi väntar lite. Så vi har satt ut ett 60-årsjubileum till nästa år, den 1 juni 2021 i Örebro. Och det måste ni komma ihåg. Det blir fantastiskt fint. Då tänkte jag så här, att jag ska leda program i den här onsdagen, så har jag inbjudit några vänner. Kan ni komma och berätta vad ni upplevde? Och det ska vi strax tala om. Men först så ska vi ta en sång. Varsågod. Ja, det där var en inspelning som var gjord lite tidigare. Och var gjord på Vision Norges tv-studio. Allt utan nåden, sång utav Teofil Engström som skrev fantastiska sånger. Nu har jag glädjen att få säga välkommen till Rune Gelinder ifrån Örebro. Välkommen, Rune. Tackar, tackar. Roligt att ha dig här. Ja, tack. Det känns väldigt gott tycker jag att få träffas igen. Det var länge sedan nu faktiskt. Ja. Sen vi sågs. Sista gången var väl faktiskt i Timmerstala för mig. När vi hade jubileum där. Nej. Var inte det? Vi träffades i Örnsköldsvik. Ja, så för var det. Fyra år sedan. För Tältmissionen hade 50-årsjubileum. Ja, det stämmer precis. Ja, stämmer. Ja, det ser du. Ja. Gammal man glömmer. Men i varje fall så hade vi ju en hel del möten tillsammans också på den tiden. Men innan vi går in där i det sammanhanget så tänker jag att du kom från Örebro. Men du är ju född och uppväxt i Norrköping. Ja, stämmer bra det. Din anknytning till kristna verksamhet där, var det? Ja, mina föräldrar tillhörde ju Pisförsamlingen, ja. Sion, ja. Som den heter fortfarande, vad jag förstår. Ja. Och jag gick i söndagsskolan där och ja. Till och med var med i blåsorkestern och spelade klarinett. Oj. På den tiden. Så där, det visste jag inte. Edvin Adolfssons bror var orkesterledare. Jaha. Jag har glömt namnet, men Ivi Dahlsson var ju en känd skådespelare. Ja, just det. Var det hans bror? Ja, hans bror. Jag har glömt hans förnamn nu. Men... Jag minns ju faktiskt honom, för jag var ju i Norrköping, var jag faktiskt i slutet på 50-talet. Aha. I Sion där, på och blåsorkestern spelade, marscherade genom stan och så här. Ja. Så det var då, kanske du var med där, jag vet inte, men eller ja, var senare. 59, ja, det kan nog hända. Mm. Kanske något tidigt, men. Ja.
Så här minns vi Maranata. När fick du höra om de här mötena? Och var det just när det hette Maranata? Eller var det innan du hörde om de här mötena? Nej, det var ju en grupp på faktiskt 28 personer som begärde sitt utträde ur pingstförsamlingen och bildade Norrköpings fria församling. Ja. Och det måste ha varit någon gång på 60-talet, 61 kanske, någonting sånt där. Och mina föräldrar blev engagerade där. Ja. Och så hade jag lite trassligt i tonåren, lite vidlyftigt. Och så mina föräldrar tyckte att jag skulle komma på de möten och så där. Och det fångade mig. Mm. Och på den vägen blev det sen. Vad var det som fångade dig på något vis? Ja, det var kanske enkelheten och spontaniteten, heter det. Ja. En hel del ungdomar också som var engagerade. Ja. Jag var ju bara 16 år. Ja, tänkte du. Ja. Men där greps du liksom av Gud på något sätt? Ja, som jag minns det så... Maranata då, alltså det tog min ungdom kan man säga. Eller jag blev ju fångad utav rörelsen och upplevelsen utav frälsningen kan man ju säga. Ja. Och jag relaterar ju till Maranata ifrån 62 fram till 72 och ingenting annat så att säga. Det är mitt Maranata. Ja. Och det var ju mycket, eller mycket möten och många besök var det ju från Örebro och så där. Och då kom jag i kontakt med Arne Imsen och jag berättade att jag upplevde att jag hade en kallelse på något sätt att bli ett Herrens vittne. Ja. Och då tyckte han att jag skulle komma till Örebro. Ja. Och på det, först var du engagerad i Norrköpings fria? Ja, lite grann då, inte så mycket. Nej, du spelade gitarr vet jag. Det. Ja, jag la klarinetten på hyllan och det skulle vara gitarr. Det skulle vara gitarr med något. Ja. Ja, just det. Ja, då ångrar jag väl lite grann i och för sig efteråt. Va? Men det som jag sa, det var en hänförelse och det tog tag i mig och tog tag i min ungdom så att säga. Ja, just det. Det får man lov att säga. Så du kom sen som medarbetare, då hade jag redan flyttat ifrån Örebro till Jönköping. Ja, jag minns inte dig där då, men nej. Jag blev lite hjälpreda i församlingen, i Örebro fria församling då, och bodde hemma hos familjen Imsen under något år och följde med även familjen upp till Stockholm när de flyttade dit. Ja, sen ja. Okej. Okay. Ja, jag minns ju dig som väldigt frimodig i dina vittnesbörd. Ja, alltså teologin och framförandet satt väl inte rätt alla gånger. Men det var ju en hänförelse och en överlåtelse till det man trodde på. Som kanske hade en ungdomlig touch också, men det var faktiskt så. Vi hade ju, samtidigt som vi upplevde Gud och var saliga i Jesus, så var det ju lite ironi med i sammanhanget. Och vi retade lite grann de torra kristna och så här. Och sa lite dumma grejer som vi inte skulle sagt idag. Det var ju som med mig i alla fall. Jo, men så var det ju. Ja. Och du var ju ganska frimodig också. Det minns jag som är. Visst var det så. Man tog intryck av er äldre. Ja. Det blev ju så. Ja. Och man tog efter så att säga. Va? Och ja. Det, så här på ett långt perspektiv så händer ju en hel del saker som du säger. Man skulle inte göra om det idag. Va? Absolut inte. Och jag har vid flera tillfällen... Till och med bland annat i Timmersdala då när jag var och hälsade på det. Bett offentligt om förlåtelse för mycket man sa och som man gjorde så att säga. För man blir fostrad in i någon sorts inställning att de som inte höll med mig, de blev mina fiender på något sätt. Ja. Och då blev det ju lite felaktigheter. Vi blev ju lite kritiska så där. Vi tyckte att alla skulle ha det som vi hade det. Ja. Ja, trodde de inte som jag, då var det något fel. Ja,
Det är klart att det, för oss så var det en bisak, men jag tror att jag reagerade mot de här ytterligheterna rätt så tidigt. Men jag är inte oskyldig, utan men vi var ju bara lite över 20 år, ja. Bara 24 år. Eller ja, du är 10 år äldre än mig, så du var ju 26 när jag damp ner i Maranata. Ja, jag var ju 16 år då. Ja, just det. Ja, ja. Ja, så vi var ju, det var ju ungdom. Ja, visst var det det. Men det förstod ju inte en del då, utan att vi var så pass unga och var lite oförståndiga kanske, inte hade så mycket erfarenhet. Nej. Och det gjorde väl sitt att vi gick en hel del misstag när det gällde vår förkunnelse. Ja. Och så, men intentionen var ju ärlig och uppriktig. Och jag menar, vi menar ju inte att det var målet att vi skulle attackera andra kristna. Utan vi var ju kallade till att vinna människor för Gud hela tiden. Ja. Det upplevde vi. Ja. Som jag sa här inledningsvis, vi bad till Gud med människor och fick döpa dem i vatten. Och efter badhuset så blev det ju då en tank som vi gjorde. En lättmetallstank som vi drog runt med i Småland, och vi kanske hade den i Örebro också, men där döpte jag också i badhuset. Ja, just det. I Örebro, kom jag ihåg. Ja, men vi hade ju en tank under tiden i Victoriasalen i Stockholm, där Maranataförsamlingen verkade. Det hade vi också, sån där balja eller tank som vi fraktade ut in. Det var väldigt primitivt. Ja. Och det var ju kanske det som präglade hela verksamheten på ett sätt. Det här enkla, kanske inte primitivt på det sättet, för det var ju som du säger en uppriktig och ärlig intention på vad vi höll på med. Absolut. Så att säga. Så att, men jag tror många kände sig hemma där. Man behövde inte föreställa sig, man kunde komma in på möten och det var naturligt på något sätt. Ja. Det var ju mycket raggare och sånt där och mycket den typen av människor som kom på mötena, ungdomar. Ja. Så att, ja, det var... Men då har du rätt i, det var ju raggare på den tiden. Ja. Jag kommer ihåg Kurt Johansson som från Bollnäs. Ja. Han berättade det, han hade en stor raggarbil och körde runt med. Och hur det var, så hamnade han på ett möte i Maranata i Jönköping och blev frälst där. Och sen vad Gud har gjort med honom, det är ju fantastiskt. Ja, det är det. Och genom honom. Så att det var ju många sådana som kom utav olika samhällsklasser och alkoholister och andra som kom och upplevde Gud. Men jag tror de upplevde nog den här entusiasmen, alltså överlåtelsen till vad vi trodde på och vad vi gjorde så att säga. Det tror jag fångade många. Ja, oja. Sen att det var, som jag sa, lite saker och ting som man skulle göra annorlunda idag. Alltså, på gott och ont på något sätt. Ja. Men... Jo, det är ju så. Det är ju så. Men det viktigaste är att vi lyder Herrens kallelse. Och han leder oss där vi går bedjande fram. Och det är frågan om en tillväxt hela tiden. Och man mognar och så vidare. Så är det ju. Ja. Och det pågick ju väldigt länge. Den här. Men hur upplevde du från Örebro till Stockholm? Hur var den första tiden där? Var det Victoriasalen? Ja, det var Victoriasalen. Och jag fick ju ansvar för lite utav det vi kallade för utposter. Vi hade ju möten i Uppsala, Eskilstuna, Södertälje. Ja. Och vi hade en buss som tog väl runt 20 personer som jag körde. Och vi hade den full med ungdomar. Och så åkte vi och hade möten då på de här olika platserna. Och det pågick ju flera år egentligen. Ja. Tills det blev smågrupper även i de här olika städerna då. Ja, det blev det, ja. Ja. Jag kommer ihåg en gång vi kom till Västerås faktiskt. Och en stor aula där. Ja. Och den var totalt packad med människor. Ja. Det var en onsdagkväll kunde det vara. Ja, det kunde vara mitt i veckan. Ja, precis. Och jag undrar var folk kom ifrån. Ja. Och det som var märkligt, det är ju det att vi gjorde en koll ibland och så, hur många tror på Jesus här liksom. Och jag minns i Västerås, jag blev nästan lite, ja, inte chockad, men väldigt förvånad. Det var inte många som räckte upp hand. Nej. Ja, om det kanske var för rädsla eller inte, men så jag fick intrycket att det var mest icke-kristna som strömmade till våra möten. Det blev ju en chos kan man säga efter
det här tv-mötet som var, det var väl 63 va? Eller var det 64 kanske? Ja, det var någon. Då var det ju väldigt mycket omtalat och ja. Mycket folk strömmar ju till. Det blev ju känt då, ja. På ett annat sätt. Ja. Och det spred sig runt omkring i hela Sverige och ja. Danmark och ja. Norge. Och danska tv-bolaget kom ju sen till oss i Jönköping och ville göra en inspelning. Vi hade det ja. Där också. Och vi åkte ner till Köpenhamn och hade ett möte där sen efter ja, det. Var du med? Nej, jag var inte med dit. Du var inte med dit? Nej. Nej? Jag fick väl hålla ställningarna hemma i Stockholm kanske. Ja, det var nog du fick ta hand om det. För Arne Imsen och vi var ju där om ja. Flera. Ja. Och hade hyrt Folkets hus där på Jaktväg, heter det. Jaha. Ja. Och du vet att det var ju ganska mycket folk. Det var ju fullt ja. På eftermiddagen. Ja. Vi hade två möten. Ja. Ett på kvällen. Nej, det är på eftermiddagen, inte på kvällen. Men samtidigt i nedre botten, där hade de en boxningsmatch. Alltså. Och då var det ett lag från Sverige mot ett danskt lag. Okej. Okay. Och nu råkade ju Sverige vinna, så de kom ju upp en del, var på fyllan ja, och började och härja och gapa. Och vaktmästarna våra, de försökte mota ut dem, men de lät sig inte motas, utan de ropade och de fick avbryta mötet. Jaha. Och så sa vi, kommer igen, nu ska vi klara kvällen. Ja. Och då var journalister och tv-reportrar där och filmade det här okay. slagsmålet som pågick då mellan vaktmästare och slagsmål. Men det var lite handgemäng ja, sådär. Ja. Och vi åkte till hotellet och drack kaffe mellan mötena. Och så fick vi se nyheterna där. Och när... innan vi skulle gå så sa vaktmästaren, jag ska stå vid dörren, en stor kraftig vaktmästare. Jag ska stå vid dörren, jag ska bara släppa in fint folk. Ja. Inga bråkslakar. Nej, men det gick livligt till ibland på mötena, så var det ju. Och det var väl på grund av den här fria stilen med handklappning och körer och nya sånger och sådär. Ja. Så det drog ju till sig folk. Ja. Och det var ju lite stökigt ibland, för de var ju inte riktigt helt nyktra många Nej. Gånger. Så att man är väl med om det när vaktmästarna fick bära ut folk ja. Och sådär. Men det var ju de vi ville nå. Ja, visst. Och det gjorde vi också. Ja, vi gjorde det. Absolut. Ja. Men vi såg det på nyheterna sen när vi tänkte, hur ska det gå ikväll? Och det är på nyheterna nu, hur ska det gå? Så när vi kom till Folkets hus igen så höll vi inte komma fram. Då var det kaos, det var mycket folk, ja. Tusentals människor. Ja. Ja. Ridande polis höll vakt och försökte så att trafiken kunde gå där lite. Ja. Ja. Och vi fick tränga oss fram till dörren, kommer jag ihåg. För att komma in då? För att komma in. Ja. Där stod vaktmästaren, han släppte bara in en och en. Han kollade dem först, nej du får inte komma, du får komma. Nej. Ja. Det var en episod i sammanhanget. Ja. Men riktigt så dramatiskt kanske inte du var med mig i Stockholm då? Eller? Nej, men inte i Victoriasalen. Men däremot hade vi ju tältmöten i Tantolunden. Ja. Och där kunde det ju vara lite livligt ibland. Ja, just det. Faktiskt, men ja. I regel gick det bra. Så var det. Ja, ja det var en fantastisk tid. Ja. Ett genombrott. Ja. Sen hamnade jag upp i Dalarna. Och hos Erik Gunnar Eriksson, han som startade Tältmissionen och Hoppets Stjärna. Ja, just det. Och där var jag ett och ett halvt år och bodde hemma även där i familjen. Hur länge? Jag gjorde militärtjänstgöringen där uppe. Jaha. Och då var jag där. Det var Borlänge? Ja, i Borlänge, ja. Ja. Och där hade de en församling också på den tiden? Ja, det var en grupp som fanns framförallt kanske i Falun. Ja. Som jag sedermera flyttade till dem. Ni samarbetade? Ja, då. Visst var det så. Mm. Erik Gunnar var inte hemma så mycket för han hade sitt tält och sin mission. Ja. Men, så var han annars förestod gruppen officiellt kanske? Eller gjorde du det kanske? Ja, det var nog inte så organiserat. Men, Nej. Men jag var ju ansvarig för gruppen kan man säga. Ja, just det. Ja. Under några år där. Vi flyttade därifrån 73 ner till Örebro. Spännande. Ja. Och där fick jag ju också ta ett ansvar
så småningom. Ja, vi ska komma tillbaka till det där. Amen. Jag tror att vi ska ta en sång nu och lyssna till en sång av Kristina Imsen, och så ska vi komma tillbaka till Rune här strax. Ja, om du inte visste det, så tittar du på Vision Sverige med direktsändning här från Göteborg. Och det är onsdag den 16 september 2020. Det stämmer väl? Ja, jag tror det. Ja. Och jag sitter och pratar med Rune Linder här om, han var ju evangelist och pastor i Maranataförsamlingar på olika ställen. Och vi avslutar här alldeles för sången med att du flyttade från Borlänge till Örebro. Ja, just det. Varför och vad hände då? Berätta han. Ja, vi hade gift oss i Falun och fått vår första barn. Och hade väldigt mycket vänner i Örebro. Mm. Så att det föll sig lite naturligt att flytta dit. Vi hade ju åkt dit under en ganska lång period, hälsa på kompisar och sådär. Mm. Det var inget som höll oss kvar just i Dalarna, utan då flyttade vi dit. Och engagerade oss i Örebro Fria Församling, som den fortfarande hette. Ja. Och då var Agne Bark föreståndare. Och han var det några år, och sen fick jag förtroendet och blev föreståndare i Örebro Fria. Okej. Tills någon gång 78-79 tror jag det var. Jaha. Och då kallade vi Åke Joelsson som pastor. Mm. Och vi höll till i en lokal på Hertig Karlsson i 5 som heter Hagasalen. Just det, ja. Och du har varit där också, vet jag, flera gånger. Vi hade ju tältmöten annat, och det har varit där också, minns jag. Vi hade tältmöten. Ja. Under Åke Olssons tid så var jag där. Ja, det var det. Ja. Sen blev Åke sjuk, och så upplöstes församlingen, jag tror det var 1984. Jaha. Då kan man fråga sig, var det av Gud? Säger en del. Ja, den levde i 25 år, och sen jag tyckte att man skulle bredda oss lite grann och få kontakt med andra kristna på ett annat sätt och så. Men samtidigt så, som jag kan ju bara tala för mig själv, men jag upplevde kanske inte, man var inte mogen riktigt för att ta olika steg, utan då kanske man backar istället, och så rann ut lite grann i sanden, kan man säga. Så ja. Och på den tiden, det var ju början på 80, och långt före det hade ju många av mina kollegor och predikanter som då engagerade sig i Maranata hade ju liksom splittrats upp. 70, 80, 90 predikanter bara försvann på något sätt. Ja. Och när man inte kände den här, vad ska jag säga, i församlingen då, någon framtidstro eller vision, va, då var det som det blev, kan man säga. Ja. Men före det så var det ju, alltså, man tänker på den tiden, det fanns ju ingenting som kunde på något sätt stoppa en i ens engagemang, utan alla motstånd skulle bara brytas ner på något sätt. Det spelade ingen roll. Jag kommer ihåg, vi hade ju en buss, eller rättare sagt, Åke fixade ju en sån där stor trailer som jag körde, som vi hade som plattform. Filippus kallade han den för. Ja, just det. Filippus som mötte folk på vägen är ju en anknytning till i Nya Testamentet. Ja, och vi for med den där, Åke och jag tillsammans, vi var i Dalarna och i Västergötland och lite överallt, men är i Örebro. Och då kunde man åka ut till dåvarande Vessels, det var ju ett stort köpcentra i norr om Örebro, in och fråga, kan vi få stå och sjunga här ute en stund? Ja, visst, det går jättebra. Och så var vi i Haga centrum och vi var på flera ställen. Bara in och vi ska sjunga nu. Går det bra? Ja. Och så var det. Ja. Så att, det minns man med glädje faktiskt, den tiden. Man är lite avundsjuk ibland, för att man blir äldre, då gör man mer resuméer och man tänker efter och man funderar. Mm. Både på gott och ont, men då var det ju ungdomlig entusiasm och glädje. Ja. Att få tjäna Gud, kan man säga. Ja. Absolut. Ja. Ja, det är fantastiskt. Ja.
hur det kan leda sig hela tiden, bara man har en vision. Ja. Motstånd får man ju alltid räkna med. Ja. En del tidningar försökte skriva ner oss, men det ja. Blev bara mer folk i mötena. Ja. Ja. Folk varnades via tidningarna att det var en extas, allt möjligt. De ja. Sa, gå inte dit, liksom. Men det kom ju bara mer folk. Ja, just. Och ja, det kommer ju än idag folk, ungdomar. Ungdomar är de inte nu, utan de är ju snart upp i min ålder. Men de säger, när vi var ungdomar så var vi först på vårt möte i vår kyrka och sen åkte vi till Folkets hus. Ja. Åkte vi på Maranata-möte. Ja, ja. Och det är många som träder fram och säger, det betyder oerhört mycket. Ja. Några platser kanske de kom för att störa och så, men det brydde vi inte. Vi oss inte som vi kom, nej. Utan vi bara fortsatte och gick på. Och det var nästan som att motståndet äggade istället. Mm, ja. Så en del kanske trodde vi skulle tappa modet, men det gjorde vi inte. Nej, nej då, det var tvärtom som du säger. Men att församlingen i Örebro och Örebro 4, det är klart att den betyder väldigt mycket för många människor och hela rörelsen. Ja, sen som drog. Det är ju så här som det är med en person, att så länge den lever och verkar så har det sin betydelse. Ja. Och så kan vi också säga om församlingar. Det är ju många församlingar som har lagts ner med åren från alla olika samfunds olika samfund. Mm. Men som i sin tid hade upplevt stora genombrott och bad till Gud med mycket människor. Och idag så är det ingenting nästan. Nej. Men människorna är vunna för Gud. Ja, ja men så var det ju. Och vi sökte oss utåt väldigt mycket. Vi hade ju exempelvis varje lördag förmiddag, då stod vi på ett torg i Örebro. Ja. Och likaså på söndagskvällen på sommaren. Ja. För att då var det ju kanske svårare att gå in och sätta sig i en lokal om det var fint väder. Och så. Då var vi på torgen. Ja. Och då sjöng vi och spelade och mötte människor där de var. Ja. Så det var väldigt typiskt tillvägagångssätt så att säga. Precis som man ska göra idag och som många gör idag också. Ja. Att man går ut till folket. Ja. Och verkligen sår ut. Jag tänkte bara på många upplevelser man har haft på olika sätt. Jag minns ett par i Jönköping som berättade sen att vi hörde om de här mötena. Och ja. vi körde i bil till tältet och stod utanför. Ja. Ja. Vi satt ute. Och vi var lite rädda, sa de. Så vi satt i bilen och hörde med rutan nere. Ja. Och sen så berättade de att sen gick vi in i början och lyssnade till sången och musiken. Men när predikan började gick vi ut. Ja. Men till slut så kunde vi sitta på predikan. Men när inbjudan kom på slutet, då gick vi ut i bilen ända och satt oss. Ja. Men till slut så satt de i eftermöten också. Ja. Och så sa jag en gång att vi har förmiddagsmöte i Folkets hus klockan 11. Det är inte mycket folk. Då kom det paret. Ja. De var inte troende. Och när jag inbjöd, om det är någon här idag på förmiddagen, vi var kanske 40-50 personer kan hända. Vi var ju mycket mer i församlingen, vi var väl över 100. Men vi hade sena möten på lördagskvällarna. Så 11 möten var inte populärt. Nej. Förmiddagsmötena. Men de kom fram där och nämnde sig Gud. Ja. Och jag fick döpa dem sen också. Och de gick hem till Herren sen. Ja. Under senare år. Blev goda vänner. Så man ser vad det betyder att gå ut. Ja, absolut. Man måste gå ut. Ja. Och det jag glömde säga där. Under Stockholmstiden så startade vi ju tältmöten. Ja. Upp efter hela Norrlandskusten. Det var min kära, nu mera bortgångne vän, Carl-Henrik Henriksson. Och jag som hade ansvar för de där tältmötena. Vi började i Sundsvall. Och så gick vi hela Norrlandskusten upp på sommaren. Det var Umeå, det var Luleå, Boden, Sollefteå. Ja. Och det engagerade vi oss i väldigt starkt. Och det växte ju upp små grupper i de där städerna som varierade i storlek. Men det var också ett sätt att nå människor och komma ut. Ja. Och vi hade ju tryckt, kommer jag ihåg, sådana här handtraktater som vi kallar för. Mm. Små handaffischer, 4-5 tusen till varje stad. Och ja. Då sprang vi i trapporna runt omkring där tältet stod och delade ut det här. Ja. Och mycket folk. Ja, vad roligt. Ja.
Så det är en underbar tid att komma ihåg hur det var faktiskt. Hur positivt det var. Ja, mycket positivt. Ja. Mycket positivt. Jag vet inte om du var med, det var ju i början också. Vi var på någon marknad uppe i Kramfors och någonstans. Jaha. På en jättemarknad. Ja, den kommer jag ihåg, ja. Putte Wickman var där och spelade. Ja, just det. Jag har ett kort tillsammans med honom. Ja, just det. Det kommer jag ihåg. Putte Wickman, han var ju klarinett spelare. Ja. Och spelade bra. Och de hade kallat oss, för de hade väl sett på tv då. Och de tyckte vi hade väl fin musik och sång och sådär. Så vi underhör liksom där. Och det stod en rolig grej i tidningen efteråt att Bonnor Bergård sjunger i äkta Belafonte-stil. Ja, just det. Det gjorde jag inte, men i alla fall var deras bedömning. Ja, det är spännande. Nej, men jag minns ju också att vi åkte och sjöng på pauser. Ja. När det på danshak och dansställen. Ja, precis. Minns jag i Hallsberg särskilt då. I pausen då ramlade vi in en 20-25 stycken med gitarrer och dragspel och grejer. Och så drog vi igång i pausen. Det var ju också ett sätt att komma ut som var positivt. Ja. Det är det handlar om. Även idag tycker jag. Man sitter här och önskar. Tänk om man kunde bli 20 år igen nu. Ja, och börja om. Och göra samma sak. Samtidigt är det, jag tror ju att Sverige idag är ett människor som söker, det ser man ju. Ja. Nu vet man inte riktigt vad man söker. Och det är inte lätt, jag menar, att komma som en frikyrka och presentera sig. Det är inte lätt för en sekulariserad svensk, det här med tungomåstal, hebreideröres och jungfrufödelse och Jesu återkomst och det här. Det är ju svåra bitar. Men vad jag har tänkt på så här, kanske i motsats till det man mer proklamerade för, det är ju att av frukten känner man trädet. Va? Ja. Att människor ser att jag är schysst, jag sköter mitt jobb, jag är ärlig, jag talar sanning. Mm. Och på det viset skapa ett förtroende hos människor. Ja. Sen får man ta de där andra bitarna med tungomålstal och hebreiska och annat som är svåra, kan vara svåra frågor. Va? Men jag tror att få folk ett förtroende. Om man går ut på det sättet, då det smakar äpple när man tuggar på äpplet. Va? Det är inte en citron. Nej. Utan av frukten så känner man trädet. Ja, precis. Det tror jag är en nyckel. Väldigt bra. Och det gäller ju alltid och nu också. Ja, jag menar, i vår tid, det är ju en del predikanter säger att vi måste ju ändra språket och så vidare. Vi måste ändra. Men det har de ju aldrig gjort, utan när man har kommit in i landet, så att säga, så lär man sig det här nya språket. Vi växte upp kanske i olika sammanhang och vi visste kanske inte så mycket. Vi lärde oss också det språket tog efter. Ja. Och nyfrälsta som kom in, de kunde ju det efter en tid. De kunde ju säga halleluja sen och liksom följa in. Ja. Men första kontakten idag, det är inte så lätt, för det är. Förr hade man ju kristendomsundervisning i skolan. Ja. Och det hade vi ju en grund. Det har man ju inte idag. Nej, man, det är ju en väldigt dålig kunskap egentligen. Ibland när man hör på så här frågesportsprogram. Ja. Då kan det komma en biblisk fråga. Ja. Vem var Mose? Ja. Jag har ingen aning. Nej. Alltså, det förvånar mig många gånger att det finns en sån okunnighet. Ja. Och om det som hela vårt samhälle egentligen bygger på, den judiska och kristna etiken och moralen. Ja. Men å andra sidan, ibland blir man förvånad när de svarar rätt på bibliska frågor. Ja, det händer ju någon gång. Det finns undantag. Ja, det finns undantag. Men generellt sett tycker generellt jag sett är det väldigt man vet inte alls någonting. Nej. Så att det är ju, men det är ju det, vi ska gå ut i hela världen och göra alla folk till lärjungar. Vi ska ju undervisa och det ligger ju på vårt ansvar att kunna upplysa människor så att de får kunskap. Men skolan hade ju nog en väldigt stor betydelse när det gäller grundundervisningen så att säga. Ja, det tror jag. För det hade man ju med sig sen. Ja. Och i skolan, jag menar, vi hade ju kristendom, vi sjöng ju en psalm varenda morgon. Ja, ja. Varenda skoldag, och så hade vi till och med
psalmversar i läxa. Ja. Som vi skulle kunna utantill. Ja. Tänk om vi fick göra sådana grejer idag. Nej, säger de, det kan vi inte göra idag för att vi lever ju i ett annat samhälle. Ja. Där det finns människor från andra länder och andra kulturer. Ja. Och, ja, men Sverige är ändå ett så kallat kristet land med en kristen kultur. Ja, så vi skulle ju stå på riktigt där egentligen. Ja. Och inte låta oss utplånas utan stå på verkligen i dagens läge. Ja, men vi är lite tafatta. Ja, kan man nog säga. Tycker det att kanske att vi är lite för fega. Ja. Att vissa församlingar ska bli så världstillvända att man inte vågar säga rakt ut. Nej. Men det har jag ju känt för min del. Jag kanske också är lite feg ibland. Men för det mesta så upplever jag det ansvaret att om inte jag säger det, kanske ingen annan säger det. Så att jag måste säga det. Nej, men jag hamnar ju i vad ska jag säga, näringslivet efter 80-talet kan man säga. Ja. Och där möter man ju, eller där mötte jag människor som är sekulariserade. Mm. Och då får man ju tänka till och tänka om i vissa saker. Hur ska jag nå sådana människor? Ja. Och då menar jag, som jag sa här, att då får du genom ditt handlande, ditt leverne, skapa ett förtroende som gör att det här är, så folk upplever att det här är någonting som är intressant och det gäller mig. Mm. Absolut. Ja. Ja, det är mycket viktiga saker. Nu har vi ju flera gäster på gång här, så ska jag hinna med dem också. Men det här var jätteintressant och du har verkligen kommit med inte bara upplevelser och information om det, men också vissa riktlinjer när det gäller dagens arbete. Ja, så det är jättebra, Rune, även om du inte står som pastor har gjort de senare åren, utan du har varit ett vittne där du har varit och det är där som folket finns liksom, ute i vardagslivet. Ja, för många säger ju, frågar du vem som helst, så har de ofta en tro på Gud. Ja. Det är det som är lite märkligt också. Allt ifrån G.V. Persson till vem som helst. Va? Ja, jag tror. För alternativet är mycket sämre. Ja. Så att det finns ju, och likaså när det blir dödsfall och annat, va? Då samlas man ju. När det blir svårigheter, då kommer kyrkan direkt. Ja. Så att jag tror att det är inte främmande för människor. Nej. Bara de får ett förtroende, tror jag. Ja. Då finns det möjligheter. Jag tror att det är klart det finns folk som har bestämt sig för att de ska aldrig bli religiösa. De aldrig intressera sig. De bara går sin väg. Jo, men och det är de vi ska försöka hindra. Och, hallå, tänk om det är sant att det här som de säger. Men sen har du de som är hemligt troende och sökare. Och, och som gärna skulle vilja ha kanske en inbjudan, men inte får det. Men det är viktigt att vi är ett ljus och ett salt jag tror det. I denna tid. Ja. Ja. Du behöver inte så mycket ljus i ett mörkt rum förrän att det lyser upp. Direkt? Ja, absolut. Ljuset är starkare än mörkret. Ja. Och det är ett ljus som går upp våra hjärtan. Ja. Och jag tänkte på ett bibelord häromdagen där det står att denna tidsålders Gud har så förmörkat människornas sinne. Ja. Så att de inte ser evangeliet, vad det verkligen innebär. De förstår inte. Förstår inte. Nej. Men det är vår uppgift och det fortsätter vi med fast vi har kommit upp i åren en bit. Amen. Ja, Rune. Ja, men det var roligt att vara här och träffa dig. Det var roligt och vi får hoppas det att vi kan träffas då, om inte förr så, 1 juni. Ja, just det. Uppe i Örebro där vi kan samlas många före detta Maranata-vittnen och andra som är intresserade att lyssna på våra korta vittnesbörd. Och bara det att träffas och utbyta tankar och ha gemenskap, det betyder mycket. Men tack Rune, tack för att du kom. Ja, tack. Och hälsa hem. Ja, vad ska jag göra? Ja, gör det. Ja. Och välkommen tillbaka vid ett annat tillfälle. Ja, då. Tack. Ja, men då ska vi lyssna till en sång igen och så ska vi ta in nästa gäst. Jag ska ha lite information också innan vi pratar med nästa gäst. Men först sången. Ja, innan vi nu möter nästa gäst så kommer jag att ge lite information. Men jag vill bara säga det, den där sången som jag sjöng där, inspelad tidigare förstås, den har Åge Samuelsen ifrån Norge som startade Maranata i Norge skrivit. Och jag tycker det är en av de allra bästa sånger som han har skrivit. Så det är härligt att höra om Jesus.
Men det är så här att Vision Sverige har en insamling på gång. Och vi har alltså fått in en del pengar, och det kan vara till uppmuntran. Man har försökt att inspirera att folk skulle ge 500 kronor för en sten. Med tanke på den här muren som byggdes då i gamla dagar. Och vi kommer att fortsätta med den bilden då. Att bygga en mur kring som värnar om kanalen. Det är frågan om inkomster alltså för utgifterna som ligger ganska höga. Men det kan vara inspirerande att höra. Jag fick ut av vår tv-chef vad som har kommit in de sista dagarna här nu. Och det har vi då 25 kronor från Tamsi, 50 från Eva, 50 från Börje och 50 från Finn, 50 från Ramon och 50 från Karin. Och där står är det 100 från Juba och 200 från Ann-Kristin, 200 från Elisabeth, 200 från Lea. Tackar för fina program. Och så har vi 300 från Dick. Och så har vi 300 från Ellie och 300 från Elisabeth, 500 från Åslög, 500 från Lennart, 50 från Thomas. Och 300 från Ruben och 300 från Hans, 300 från Åke, 400 från Morten och 1000 ifrån Jonathan och 5000 från Bruno. Det låter väldigt bra det här. Allt samverkar till en enda stor jättegåva. Och 100 från Terno. Guds välsignelse till alla er där. Och 200 från Björn. Och 500 från Elisabeth. 500 från Kristina. 500 från Karina. 500 från Margareta. 500 från Bertil. 1000 från Gunnel. Och 1000 från Inger. Och sedan så är det några andra gåvgivare här. Från Hans och Inger 500. Och 500 ifrån Anna. Och ja, det här låter väldigt, väldigt bra. De här stenarna skulle vi få in då 500 kronor för varje sten så att säga. Men som du hörde här, det går an att skicka in andra gåvor också. Det går an att skicka in från 50 och uppåt. Och jag sa häromdagen, det är ju många som tittar på Facebook. Vi har ju några tusen varje gång. Och om åtminstone 1000 kunde skicka en 50-lapp, det vore ju fantastiskt. Det går ju att swisha in. Använd det du ser på skärmen här, numren och postgiro och bankgiro och allt vad det heter. Och så kan du också skriva in på Facebook och berätta om. Du kan också skicka in dina bönämnen på Facebook här. Och då kan du få hjälp i förbön sen efteråt när vi ska ha vår bönestund i slutet på vårt program. Så skicka in gärna dina tankar och dina böner, och har du någon fråga kanske vi kan besvara också. Skicka det på Facebook och de skickar det vidare då till mig här på min telefon. Det var härligt att ha fått en rapport också. Det är svårt när vi inte har direktkontakt på telefonerna här i studion. Annars vore det väldigt inspirerande att få reda på direkten vad folk skickar. Men nu har du fått det härifrån, så nu får vi tro att det här blir väldigt bra ikväll. En av dem som jag träffade i början av 60-talet också, han heter Svein Nymo och kommer från Norge. Välkommen hit Svein, men du bor i Sverige nu. Ja, tack ska du ha. Och du bor i Alingsås. Ja, jag bor i Sollebrunn, det är 2 mil norr om. Sollebrunn, ja. Ja, just det. Och när vi träffades, då var vi unga män och nu har vi nått upp till en ganska avsevärd ålder. Ja. Men vi är lika glada i Herren för det. Jajamän, jajamän. Du föddes i Norge någonstans, i Nordnorge eller? Jag föddes i en liten bygd som heter Misvärp i Nordnorge. Jaha. Mm. Så
I vilken stad är närmast? Ja, det är Bode då. Bode då? Bode, ja. Och så en liten stad som heter Fauske då. Fauske, ja. Men Bode var väl min hemstad kan man säga. Okej. Okay. Mm. Så den kristna verksamheten lockade dig redan på den tiden när du var pojk eller? Ja, jag kan väl säga att min första upplevelse av Jesus, det var, jag var väl runt 7-8 år. Aha. Och det var strax efter kriget. Aha. Och det skedde genom en dröm. Ja. Och vad drömde den, du? Den drömmen satt spikat i mitt liv eller i mina tankar. Mm. Tills jag blev en personlig kristen som 23 år. Jaha. Den bilden försvann aldrig från mig. Nej. Så jag visste att Jesus fanns och var en verklighet. Var det så att den kristna församlingen där hade söndagsskola och sånt där på den tiden? Var du i kontakt det med var det? Inte så mycket av det, men jag hade ju en troende mor som bad för oss och poängterade att ni får aldrig glömma att be er aftonsbön, och det var Fader vår. Så det blev inpräntat i att innan ni somnar så måste ni bedja. Jaha. Så jag fick väl det då med modersmjölken att Gud är en verklighet och Jesus är vår frälsare. Ja, jaha du. Så du hade det med dig i tonåren? När bestämde du dig då? Ja. Liksom att nu ska jag följa Jesus. Ja, då kan jag säga så här. När jag var i lumpen 1959-60 fick jag en speciell drömvision också då. Ja. Som handlar om att tro på Gud och gå Guds väg. Jaha. Och i den drömmen så fick jag se mig själv få på mig någon slags vit mantel. Och jag såg att jag stod på min hemplats nere vid sjön hemma och predikade. Oj. Och jag undrade, vad är det som håller på att hända med mig? Ja. För jag ville inte in på den där linjen. Nej. Så jag har ju hört lite vad folk sa om de här frikyrkopastorerna och allt sånt där. Så, så det var ju mycket frågetecken om det. Ja. Men det där släppte inte greppet i mig. Att jag upplevde att Gud var efter mig. Ja. Så när jag slutade lumpen så sa jag till min kusin att nej, nu sticker vi så långt ut i världen vi kan. Och då blev det då att gå på hyreskontoret då för utrikesfart. Okay. Och så småningom hamnade vi på en tankbåt som skulle föra olja till Tyskland då. Så du blev sjöman? Ja, det var min Jonas-färd. Mm. Jag försökte rymma från verkligheten. Och, ja, du gjorde det. Ja. Mm. Jaha. Men flyttade du till Sörlandet sen i ungdomen? Eller var det på grund av att du var sjöman när du kom till Kristiansand? Ja, efter ett tag så förstod jag ju att det här sjömanslivet var ingenting för mig. För mitt ute på Atlanten i full storm så fick vi problem ombord. Vi fick brand i maskinrummet. Mm. Motorn stannade. Och vi blev kommanderade ner i maskinrummet att släcka elden. Och då såg jag döden i vit ögat. Vad säger du? Så då steg det väl upp liksom en bön. Gode Gud, om du räddar oss nu så ska jag bli en bättre människa. Jaha. Jag visste ju inte liksom det här hur man blir en kristen och
för jag hade ju bett till Gud och min mamma hade lurat med en nytestamente i min väska. Så när jag kom ombord på båten och skulle öppna den så först jag såg det var ett nytestamente. Ja, du. Och det där tog jag upp ibland när det kärvade till sig. Mm. Men jag kunde inte ta det till mig personligen. Nej. Att tro att jag skulle bekänna mig som en kristen då och sådär. Nej, just det. Så det var väl en Jonasfärd jag gjorde och där ute på Atlanten försåg jag allvaret att dö utan Gud och utan frälsning. Ja. Så då suckade jag till Gud, Gud rädda oss så ska jag bli en bättre människa. Ja. Så småningom mönsade jag av den här båten och kom till Norge, till Kristiansand. Ja. Och där träffade jag mina släktingar som var med i Pingstkyrkan. Det var de. Mm. Och de började och då tjata på mig att gå med på möten. Mm. Men jag tyckte om att vara ute och festa och hålla igång. Jag och min kusin då, som hade flyttat dit. Men så småningom kom jag ju med på den där mötena. Och på den då, tiden så var det lite rörelse i Pingstkyrkan. Många ungdomar blev frälst. Och när jag kom dit och de talade i tungor och profeterade. Och det första jag tänkte när jag hörde allt det här de uttydde, de här tungotalen, så började jag tänka, men hur kan de här människorna veta allt om mig? Ja. Så det här liksom blev liksom en överbevisning att Gud är här. Ja. Och det är Gud som talar. Ja. Så det, då sa jag till min kusin sa så här att det här måste vara Gud. Ja. Så vi får gå fram och lämna oss åt Gud. Ja. Och det gjorde vi. Det gjorde ni. Ja. Så då blir du frälst. Då blev jag frälst. Det här hände 1961. 61. Ja. Ja. Ja, men. Det var liksom starten där då. Det kan man säga, det var starten och när hörde du om Maranata eftersom vi pratar om det då? Det kan vara intressant att höra. Ja, jag blev ju då döpt där i Pingstkyrkan och kom ju med lite grann där i verksamheten då. Mm. Och men sen var det ju stora rubriker i tidningarna på den tiden. Ja. Om det här Maranata-rörelsen som hade startat. Ja. Och det var mycket prat och diskussion om vad detta var för någonting då. Mm. Och det väckte ju en nyfikenhet hos oss ungdomar. Mm. Och så fick vi höra det att nu skulle alltså Åge Samuelsen komma till Kristiansand. Och det lät ju intressant. För man pratade om att på de här mötena så har man elgitarrer och alla möjliga instrument och det är en väldig fart. Så det här väckte ju en väldig undran hos oss att vad är det för sätt liksom för elgitarrer på kristna möten var ju inte vanligt på den tiden. Nej, det var inte det. Men så kom ju Åge då till Kristiansand och slog upp en stora annonser att nu var han här och han hade hyrt den största lokalen i stan. Mm. Och då blev det ju självfallet nyfikenhet hos oss att vi skulle dit, vi ungdomar, en del i alla fall av ungdomarna, prata om det här. Ja. Men det var ju inte så aktuellt i församlingen att släppa dit ungdomar på de här mötena.
Nej, nej, det var ju så. Det var ju lite förbjudet. Ja. Men vi hade men ju... Men du kom dit i alla fall. Va? Ja, vi var ju nyfiken på det här. Så vi var ett gäng som tänkte vi går på möte där. Mm. Och när vi kommer dit så är det ju stor kö utöver gatan där. Mm. Så det verkar ju vara omöjligt att komma in. Jaha. Men jag tänkte ju, nej, det här måste vi vara med på. Vi måste in och titta vad det här, vad det är för möte då. Mm. Och vi lyckades tränga oss in och kom ganska långt fram där. Och Åge körde ju igång full fart med sång och musik och plattformen fulla av folk som spelade på alla möjliga instrument. Och han med sin elgitarr. Vad tänkte du då när du kom in och såg en helt ny stil? Liksom? Vad fick du för uppfattning? Vad var reaktionen? Ja, det var ju det här sången och musiken. Det var ju... Det tände ju nästan direkt. Alltså, det här var ju fantastiskt. Alltså. Mm. För här var det ju folk som verkligen utstrålade glädje och inspiration. Mm. Så jag tänkte, är det här verklig kristendom de representerar så är det här är väldigt intressant. Jaha. Så skulle det ju då bli Åge predikade och gick på där om frälsning och dop i helig ande och allt det här. Mm. Och bli fylld av anden och tala i tungor. Och det här blev ju en väldig längtan. Det här måste jag ha fått tag på. Ja. Så efter han var färdig med sin predikan där så var det ju frågan om att han skulle be för folk som behövde något. Ja, just det. Mm. Och det blev en lång kö och jag tänkte, jag ska vara med på det här. Jag måste ha tag på det här. För det var ju en väldigt kraftfull predikan som inte jag hade hört förut. Mm. Om att Jesus gör detsamma idag som han gjorde för 2000 år sedan. Mm. Och jag ställde mig i kön och när det äntligen blev min tur då, så frågade han, ja, vad var det med dig? Vad vill du ha? Ja. Ja, jag vill ha det du har predikat om, sa han. Jag vill bli döpt i helig ande. Ja. Ja, det får du helt gratis. Och så lägger han handen på mitt huvud och börjar be för mig. Ja. Pang, säger det där. Och så börjar jag själv plötsligen att tala i nya tungor. Jaha, du. Och jag fattar inte själv vad som hände. Nej, nej. Men jag kände att det var en eld som kom in. Ja. Som jag aldrig hade liksom känt förut. Mm. Jag hade ju upplevt en härlig frälsning i Pingstkyrkan. Och det var jag väldigt tacksam för. Men det här var en... annan dimension alltså. Ja. Det var något mera konkret. Mm. Och plötsligt så hör jag mig själv stå där och tala i nya tungor som jag inte begrepp någonting av. Nej. Men jag kände, nu fick jag vingar. Ja. Nu flyger jag snart. Ja. Så det var väl mitt... Din första upplevelse i Maranata? Mitt första riktiga möte med Maranata. Ja. Det blev ett andedop med tungotal. Vad härligt. Ja, det var fantastiskt. Ja. Så efter det var jag inte densamma. Nej. Så. Du hade ingen lust att gå tillbaka till festen och spritflaskan och... Nej, då var ju det ett avslutat kapitel. Ja. Då har jag ju fått smaka på det här himmelska vinet. Ja, visst. Som man inte behövde betala för. Nej, utan det var betalt. Han sa, Roger, det här får du helt gratis. Ja, visst du. Ja. Det får du helt gratis, han. Och så bad han. Ja, det var fantastiskt. Så det var väl mitt första och riktigt kraftfulla möte med Maranata. Och det satte sina spår. Mm. Det ska vi återkomma till. Mm. Jag tror vi ska ha en sång nu.
Så folk hemma får gå och sätta på kaffet och sätta sig till ro i soffan och vara med oss i fortsättningen här. Men vi får en sång nu först och så återkommer vi till Svein Nymos kallelse och han flyttar till Sverige. Varsågoda. Det var Kristina Imsen som sjöng och som sjunger så fint och vackert och varmt och innerligt. Kristina är alltså då gift med Per-Arne Imsen som är son till Arne Imsen och Per-Arne och Kristina jobbar här i Göteborg och har en församling som heter Agape. Bara så att ni vet det, ni som bor här i området och ni kan komma till deras möten och följa hans tv-program. Jag sitter här tillsammans med Svein Nymo. Han berättade just om att han blev frälst och andedöpt i Kristiansand i Norge. Och sen så flyttade han till Sverige, fick Guds kallelse. Vi får höra, när upplevde du en kallelse till att tjäna Gud och ja, det blev ju en märklig fortsättning på den där märkliga drömmen när jag var i lumpen uppe i Norge. Mm. Och det märkliga var att innan jag dimmade, som man säger i Norge, slutade i lumpen, så var det en kille där som var väldigt på att spela dragspel, men som bodde på liksom en annan kasern. Och han ville på något sätt försöka få kontakt med mig. Mm. Och en gång så kom han upp och då var jag själv inne på rummet där. Och så hade han med sig sitt dragspel och så började han att spela. Och jag vet inte idag vad det var han spelade. Men den här killen var aldrig med oss ut och festade när vi hade permission eller någonting. Nej. Jag hörde aldrig att han svor till någon eller sa något sånt. Och så kom han in där och började spela. Och jag vet ju inte vilka sånger han spelade eller vad han spelade. Nej. Men plötsligt så stannade han till. Och så spänner han ögonen i mig och så säger han, vad jag ska skratta den dagen jag har fått hört att Svein har blivit en predikant. Ja. Och jag blev ju helt ställd alltså, för jag visste inte vad jag skulle säga. Och då hade jag haft den här drömmen. Ja. Så jag förstod att det här var någonting, nästan något övernaturligt, men jag visste inte hur jag skulle tackla något sådant. Men jag visste att Gud var en verklighet, jag visste att Jesus fanns, för det hade jag upplevt som 7-8-åring. Mm. Att han kom och sträckte ut sin hand till mig och ville ta min hand. Ja. Så efteråt så har jag ju förstått att den här unge mannen, eller soldaten, han var en kristen. Och att han profeterade till mig den dagen. Mm. Och det var kanske därför jag sa till min kusin att nu sticker vi ut i världen så långt bort vi kan komma. Vad då det? Ja. Men det märkliga var att fortsättningen av det här blev ju det att 2 år efteråt så stod jag på den platsen jag hade sett i drömmen tillsammans med 2 unga pingstpredikanter och vittnade om min frälsning. Så där ja, då började det då. Va? Då kan man säga att du började, din predikantbana började egentligen där då, om man säger. Ja, på ett sätt kan man väl säga det. Ja. För det här var ju då 2 år efter att jag hade
sett den här drömmevisionen. Mm. Och nu var jag ganska nyfrälst. Och jag var andedöpt. Och stod där och vittnade tillsammans med de här två ungdomarna där. Ja. Och min frälsning. Så den där drömmen gick faktiskt i uppfyllelse. Ja. På det här märkliga sättet. Ja. Sen hamnade du i Sverige plötsligt och har bott här nu i många år. Hur kom det sig att du först hamnade i Sverige? Ja, ja, det var väl så att jag hade lite släktingar i Örebro. Jaha. Och ja. Då tänkte jag att det var alltså min faster var alltså gift med en svensk som bodde i Örebro. Du, nu kom jag på någonting när du säger det. Mm. Jag undrar om inte jag döpte ett par människor ifrån Norge. Jag har för mig att de hette Nymo till efternamn. En man och en kvinna. Kan det ha varit släkting till dig? Eller? Nej, nej, det kan det inte. Nej, om man, då vänder vi det. Nej. Du kom till Örebro, ja, okej. Jo, så då skulle jag då åka dit och hälsa på dem. Och han var då engagerad i den här Örebro fria församlingen. Jaha. Som du var med i. Okay. Och jag kom ju med, då hade de någon tältkampanj där ute på Baronbackarna. Stort tält. Mm. Och jag vet inte om det var ditt tält eller om det var församlingens tält. Men det var mycket folk. Och jag kom med på de här mötena. Och då fick de höra att jag nu hade kommit en Maranata-evangelist från Norge. Mm. Och då skulle man ju vara med där. Så då ville de att jag skulle fram och vittna och predika, eller man predikar väl inte riktigt utan mest bara vittnesbörd, för man var ju ganska ny på vägen då. Mm. Men de ville ha mig med där på plattformen och predika och vittna. Mm. Och på så sätt kom jag väl igång här i Sverige då. Ja. Mm. Och du flyttade väl sen upp, du var en hel del i Dalarna också som Rune var. Var du i Dalarna eller var det i Falun en tid eller? Ja, jag flyttade ju upp då till Falun då. Mm. Jag kom ju då med på bibelskolan i Stockholm efter de här mötena i Örebro. Mm. Så kom jag med på bibelskolan i Stockholm då och vi var väl en 70-80 unga vittnen. Och då var ju du med där och också på den bibelskolan och undervisade och predikade. Och vi har ett kort på det, fast vi inte har med i studion nu, men vi har ett kort där vi sitter i en hel sektion. Ja, just det. Ja. Det har du kvar kanske? Ja, det har jag kvar. Ja. Ja. Jajamän. Mm. Så det var ju fantastiskt att komma dit och få vara med på den här bibelskolan, bibelundervisningen. Och det var ju en fantastisk tid av glädje och inspiration att få vara med och vittna och predika om dels vad Gud har gjort i mitt liv och att Gud kan göra detsamma för dig. Ja. Så då blev vi då, ni skickade ut oss två och två. Mm. Och jag fick då som min evangelistkompis Olive Strömgård. Ja visst. Det var alltså då bror till Conny Strömgård. Ja, just det. Och vi blev skickat alltså upp till Falun. Ja. Och där skulle vi bli evangelister. Ja. Och det hände, tror jag det var den 5 januari 1965. Så kom jag och Olive Strömgård upp till Falun. Mm. Som Maranata-evangelister. Ja. Ja. Ni hade starka möten där, förstår jag. Ja, det var ju
Det var ju en grupp där, en Maranata-grupp då, eller en liten församling som hade börjat. Mm. Så vi började de mötena där och vi fick bo hos Erik och Aina i Toftbyn. Mm. Utanför Falun. Det var några vänner från Toftbyn också som var med där i verksamheten. Jajamän. Ganska många. Det var då hela familjen, familjen var engagerad där då. Mm. Så vi fick då bo där i, hos dem och så hade vi också då möten inne i stan då. Mm. Så de första veckorna, det var ju lite, det var motstånd och det var många frågetecken. Vad är det här för människor som har kommit hit och så vidare? Men så var det en pojke som blev mirakulöst helad. Han var väl bara 6-7 år och han hade någon obotlig sjukdom, den här pojken. Mm. Och blev helad mirakulöst på ett av de här mötena vi hade nere i stan. Ja. Och det gjorde att det började lossna. Ja. Och en natt så är det någon som kommer och knackar på dörren. Jag tror det var 2-3 på natten. Och vi gick för att öppna. Då är det en ung kvinna eller flicka som står där utanför. Och tårarna rinner från hennes ögon. Mm. Kan ni be för mig? Jag måste bli frälst. Jaha. Då hade hon varit med på de här mötena. Mm. Och Gud hade börjat verka på hennes hjärta. Och hon har förstått att det här är det jag behöver. Mm. Så det var det alltså en av familjerna i grannskapet där. Mm. Hon var alltså dotter till en familj där. Ja. Och stod där. Så hon kom in där och vi bad till Gud för henne. Och hon blev härligt frälst där. Underbar. Mitt på natten. Tack och lov. Och sen blev det ju dopförrättning. Ja. Ja. Så det var Så vi var ju helt tända, inspirerad. Gud hade rört för våra hjärtan och jag förstod att Gud, han gör under här i Falun. Ja. Mm. Det är inspirerande att höra och vilken upplevelse för er som nya kom från bibelskolan och fick vara med om det många inte får vara med om på, som tjänar Gud i vissa församlingar i många, många år. Att få uppleva det på en gång så här. Ja, mitt i motstånd och missförståelse så, så sker det sådana under. Ja, det var och sen har du fortsatt och rest i landet här i alla dessa år. Och ja, i andra länder också har det varit. Det är ju så här att tiden går ifrån oss. Du måste komma tillbaka och berätta mer om ditt liv egentligen. Mm. Ja. För vi har ju flera nu som ni såg här i början som står på kö här och vill komma in och byta. Ja, ja. Eller som jag vill, ja. Mm. Ja, så är det. Men är det till slut då, kan du nämna någon, en upplevelse till som du hade i, nu under de här åren? Det är klart det är mycket, men som sticker ut, som du känner för? Ja, då jag blev andedöpt på det här mötet med Åge då. Mm. Så började man ju prata, tala i nya tungor och talade många olika språk. Ja. Jag förstod ju inte själv vad jag talade om. Nej. Men jag kände ju vilken kraft, vilken inspiration och vilken glädje. Ja. Så det var ju det som också kännetecknade Maranata-rörelsen med glad sång och musik. Och glädjen i Herren. Mm. Glädjen i Gud också, så att säga. Mm. Så vid ett tillfälle så var vi några som skulle äta frukost tillsammans. Och det var väl någon där som jag inte kände. Och så sa han, ja, vi får be Gud välsigna maten här. Och sen började, när de började be där så var ju jag så fylld av Guds ande. Jag var nyandedöpt. Och, så jag kunde inte vara tyst och så började jag tala i tunga. Ja.
mitt uppe i den här frukosten. Jaha. Och så var det en som frågade mig efter. Jag sa, du kan franska? Mm. Franska? Nej. Kan... Ja, men du satt ju här och tackade Gud på franska. Jaha. Vad säger du? Och jag blev lite chockad. Så jag frågade, ja men vad sa jag då? Ja, men du satt ju här och tackade Gud för, på franska, för hans nåd och trofasthet och godhet emot dig. Ja. Att du hade blivit en kristen. Men vad säger du, sa jag. Sa jag verkligen det? Ja. Ja, det sa du på franska. Ja. Oj, ja, det var ju fantastiskt. Och jag har funderat många gånger på det där. Och... Men sen har jag förstått att det kanske var en förvarning om detta när Gud 1980 kallade mig till Frankrike. Jaha. Och till och ett annat land som Gud hade lagt på mitt hjärta. Jaha. Det var Frankrike och Indien. Mm. Och jag hade inga kontakter där. Så jag visste inte hur skulle det gå till. Mm. Men jag bara upplevde liksom att Guds ande hållit på att förbereda någonting. Mm. Som jag inte förstod hur det skulle gå till, för jag hade inga kontakter. Min engelska var ju ingenting att räkna med. Den var ju ganska dålig. Men jag kände ändå att det här måste vara Gud. Mm. Men det där är ju en biblisk upplevelse. Vi brukar ju säga på första pingstdagen, men det var ju i alla fall den pingstdagen då anden föll. Då talar man ju olika språk från olika länder. Så att de som hade rest ifrån olika länder till Jerusalem då för att fira pingst. Ja, precis. Då var ju då anden föll, som det står. Över människorna, och de börjar tala andra tungor. Mm. Och de talar om Guds väldiga gärningar. Så det är ju en fantastisk upplevelse. Men vi måste fortsätta. Du sa att du hade en hälsning till mig från någon som hade ringt dig. Eller? Var det någon i förmiddagen så var det plötsligt en Maranata-syster uppifrån Nordnorge. Jaha. Som ringde mig. Och idag så är hon för övrigt ledare i en liten pingstförsamling där uppe. Okej. Okay. Och när vi pratade där och jag berättade att vi ska möta Donald nere i Göteborg. Och vi ska vara med på en inspelning. Mm. Vad säger du? Ska ni träffa Donald? Ja, då måste du hälsa. Speciellt till Donald, för jag var på hans möte uppe i Bollnäs för många, många år sedan. Mm. Och jag hade sånt fruktansvärt problem med migrän, sa hon. Ja. Och det här var också ett problem på mitt jobb. Så ibland hade jag väldigt kämpigt. Så på det här mötet så satt jag och suckade och bad till Gud. Gode Gud, ge mig ett tecken på att du vill hela mig. Mm. På det här mötet, för jag orkar inte ha det så här längre. Och medan hon sitter där och beder så plötsligt så stannar du där. Och så tittar du ner över salen och så säger du plötsligt... Det sitter någon här med en väldigt svår migrän. Men just nu helar Gud dig. Ja. Och just kraft när Donald sa detta, så bara kom Guds kraft över mig. Mm. Gick igenom hela mitt huvud och min kropp. Och jag blev fullständigt helad. Underbart. Och jag har aldrig haft migrän sedan dess. Nej. Och det här måste jag ha varit kanske på
80-talet någon gång. Ja. Som hon var där och, ja, och fick uppleva det här 70- och 80-talet. Hon sa inget årstal. Det måste vara Gud i alla fall. Men det var, och det var en kvinna från Afrika som också du hade tagit med dig dit där, som var för sjuka. Jaha. Men det var du som sa att nu blir du helad. Och, och så sa hon så här, nu måste du hälsa till Donald och berätta det här. Jaha. För det glömmer jag aldrig, sa hon. Tack så mycket, det var ju så härligt. Gud helar. Hälsa tillbaka. Och så är vi Gud äran. Ja, det är fantastiskt. Ja, det är roligt. Ja, ja, det får väl bli avslutningen på vårat lilla samtal nu den här gången. Okej. Okay. Tack Svein Nyman för att du kom och vid säkert tillfälle flera gånger att du kommer till Vision Sverige och berättar om vad du har varit med om och vad Gud har gjort. Så vi vill se dig fortsättningen. Ja, tack ska du ha. Ja. Ja, men då går vi över till en sång igen och så får du passa på att ringa in till den här kanalen på det nummer som du ser på skärmen nu när sången går. Då ringer du in och swishar in en gåva och hjälper den här kanalen, stöder den här kanalen på det sätt som du känner för. Antingen 50, 500 eller däremellan, eller mer. Det är naturligtvis frivilligt, men vår tv-chef fick en vision om de här 500 och det är väldigt bra och det har en hel del kopplat på. Så vill du koppla på det också? Om du tycker att de här programmen har ett värde som är värt att satsa på, att vittnesbörden går ut. Och inte bara det, mitt på dagarna här så sänds ju program på farsi. På språk som inte vi känner till, men det finns ju många invandrare här i Göteborg och i hela Sverige som kan det språket och som kan få tag på evangelium. Och det sprider sig överallt i hela landet bland dessa som talar olika språk. Och Vision Sverige är faktiskt den enda kanalen som har den gåvan och den uppgiften här. Och som har gått in i den missionen. Vi når alltså människor på deras eget hemspråk. Så tack för att du ber och tack att du är med och stöder. Och nu lyssnar vi till en sång. Varsågod. Ja, nu kom den sången en gång till, men det gör ingenting. En bra sång kan man sjunga många gånger. Och det är ju så här att vi pratar ju om upplevelser i Maranata. Vi sjunger om sångerna flera gånger. Körerna sjunger vi om och vi sjunger om hela sången ibland. Och kör på kör och kör på kör. Vi kunde sjunga länge samma sång. Och så är det när det är bra. Och som jag sa förut, Åge Samuelsson har skrivit den sången. Och den handlar om Jesu försoning. Denna fantastiska gärning. Försoningsgärning som Jesus utförde där på korset. Där han försonade världens synder. Nu har vi fått in en ny gäst i studion här. Och han heter Karl-Erik Appelfelt. Och han har också ett förflutet på Maranata. Vi hörde här om Tantolunden och tältet. Och det var egentligen där. Välkommen förresten, Karl-Erik. Tack så mycket. Ja. Det var där du blev frälst. De bad för dig första gången. Det var där jag blev frälst och de bad för mig. Ja. Vilken sommar var det? Det var en sommar eftersom det var tält. Det är några år sedan. Det var 71 våren 71. Ja. Då låg jag var uteliggare. Jag kom ju från en bakgrund egentligen. Jag var, man berättar lite om det. Det var ju som så att jag växte upp egentligen i ett kristet hem. Jaha. Hos min mor var ju kristen. Men jag förkastade allt vad kristna heter. Genom att jag fick en dålig erfarenhet av en kyrka då jag var en liten pojke. Jag blev beskylld för sång som inte var sant. Mm. Och jag förkastade allt vad Bibeln hette. Ja. Jag sa som så att Gud finns inte. Jag blev bitter och jag ville inte ha med Gud att göra. Nej. Och jag började med alkohol.
redan som 14-åring. Oj. Och då jag var 15 år, då var jag missbrukare. Det var tidigt. Ja, så att jag började mycket tidigt och höll på att supa helt enkelt ihjäl mig. Mm. Jag söp dag och natt. Mm. Jag var in många gånger på alkoholistanstalter. Jag var på Vängarn, jag var på alla de här. Och sen åkte jag in och ut och in mellan fängelser. För mig... Varför åkte du in i fängelse för då? Genom att om man inte har pengar, då måste man stjäla pengar för att få tag på alkohol. Jaha. Det var mitt liv. Jag kunde inte... Jag började med det. Jag hade ingen annan barndom än fylla. Jaha. Det var missbruk rakt igenom. Ja. Det var ditt liv, din uppväxt faktiskt. Ja, det var mitt liv, det var min uppväxt. Tyvärr. Så mitt liv egentligen var, då jag var 28 år, jag blev frälst. Ja. Då var jag på slutet av min levnadsbana. Mm. Då egentligen så, jag hade ingenting kvar. Jag hade försökt att ta mitt liv. Men jag lyckades inte heller ta mitt liv. För jag förstod, jag hade en, och jag fick rätt på det, min mor bad enormt mycket för mig. Mm. Då jag var på fängelse, i Umeå fängelse bland annat, och jag var där, vi kom och vittna för oss ständigt. Då jag rymde, så min mor ställde allt upp och hjälpte mig. Ja. Så att den situationen varit, och i det sammanhanget så kom jag till Stockholm. Mm. Jag var uteliggare. 70-71, jag hade varit på ett kristet hem på Västanåshemmet innan. Men jag ville egentligen bara bli fri från alkohol. Jag var inte beredd att möta någon Gud. Nej. Jag var inte beredd till det. Jag ville bli fri från alkohol, men inte möta Gud. Men det har gått så pass långt då så att du till och med ville bli fri. Ja, jag hade gått så långt att jag ville bli fri, men jag förstod att det var konsekvens av mitt liv som man måste bryta med, och det var inte jag beredd till. Nej. Och det innebär att jag åkte därifrån och tänkte, det är väl en tjej på Gotland som jag hade fått kontakt med som skulle kunna hjälpa mig. Och jag sa till den chefen på Västerhållshemmet, du, jag ska åka till Gotland, jag ska flytta upp min tjej där och jag blir räddad. Då säger han så här, jag vet att jag går inte att prata med dig, sa han. Så att om du har beslutat och du gör det, så jag säger inte att det är rätt. Men stick iväg, du, sa, får du väl se hur det går. Ja. För att han förstod att jag var inte beredd att lyssna. Nej. Och jag åkte till Gotland. Hon kastade ut mig. Så det blev ingenting där. Nej. Och då åkte jag till Stockholm och blev uteliggare. Hur låg du då? Ja, du vet att det är som så att vara uteliggare i Stockholm, det är fruktansvärt. Jag låg på den tiden, så hyreshusen kunde man lägga sig vid sidan av elementerna. Man kunde gå ner i källaren i hyreshusen och där kunde man ligga ut med elementerna. Och där låg jag ut med element på vintrarna. Jaha. Och det var fruktansvärt kallt. Ja. Och det var en sommar, det var en vinter där jag ville egentligen dö. Mm. Men det gick inte. Jag kom in, jag hade tagit en överdos. Och de hittade mig i en snödriva. Då var jag, hade jag kommit till Eskilstuna, jag vet inte hur. Men jag hade kommit där, de hittade mig i en snödriva. Mm. Polisen. Och jag var medvetslös. Mm. Men då räddade mig i sista minuten. Ja. Och jag kunde återigen komma till liv. Och i den situationen så var jag i Tantolunden. För där gick det ligga, där bakom där låg jag hade en, det var ju kallt och jag hade en lång överrock som jag hade fått på Frälsningsarmén. Och då hade Maranata ett tältmöte här. Vad jag mest grep mig av, det var den här starka musiken. Det var en stark sång där. Och det var mycket lovprisning och mycket
det grep mitt hjärta just det där. Mm. Och sen grep det mitt hjärta att jag hade ju ingen frikyrkostil bakom mig. Nej. Och jag kom in där i det här mötet, var ju berusad också. Mm. Men stövlade bara rakt fram. Och jag var så slut som människa. Men jag ville få en förändring. Mm. Jag måste få en förändring, tänkte jag. Ja. Och då jag kom där så ropade jag mitt under jag gick fram och jag sa: sluta predika och kom och be för mig, jag orkar inte leva längre. Och de, tack och lov, den där mannen som predikade, han var så klok. Så han förstod med en gång att han slutade och gick fram till mig. Ja. Och han hjälpte mig så att jag blev fri den kvällen. Ja, underbart. För jag kände att på den där platsen på Tantelunden var det en härlig stämning. Ja. Det var frihet. Mm. Och det var en öppenhet. Det var ingen... Och jag menar, det är ju ingen, jag var ingen normal frikyrkomänniska. Nej, kan man inte säga. Utan... men det var ingen som reagerade, utan de tog emot mig. Ja. Och det var mycket starkt. För de betalade även en plats där jag skulle få bo. Sedan, jag bodde där ett par, tre dagar. Och den kvällen då de bad för mig, då som jag som sa, då skedde ett mirakel i mitt liv. Mm. Och då berättade jag ju för Maranata-vännerna där om att min övervakare ville möta mig i Linköping. För hon bodde i Linköping. Mm. Och jag skulle åka dit. Men jag var ju så djupt nere i det här så att jag kunde inte... Jag föll tillbaka under på tåget, så hade jag stulit någonting. Och sen sålde jag det och köpte öl. Jaha. På tåget. Jaha. Men då polisen, när jag kom till Linköping, då stod polisen där och de skulle ta mig in på tredjedelen. Mm. Men då Margareta, då gick hon och bad. Hon sa: Herre, gör ett under. Och jag bad i cellen. Och då dagen efter så lyckades Margareta mot alla odds. Att jag blev ingen tredjedel. Utan jag fick komma ut. Du kom ut. Och jag fick ett jobb på en byggnadsfirma. En missionskyrka med en byggnadsfirma i Skeda. Och de lyckades ta ut mig. Och sen kom jag på ett möte. Ett tältmöte där i Linköping. Och där så förstod jag vad som hände på Maranata. Och sen några dagar efter detta. Då blev det en överbevisning i mitt liv. Ja. Då såg jag för första gången att jag var en upprorisk, fullständig, självcentrerad, upprorisk lögnare. Jag såg mig själv i ett ljus att jag förstod att jag var förlorad. Ja. Jag förstod första gången att det var inte bara spriten, jag var förlorad. Mm. Och den kvällen så grät jag. Och jag blev befrielse av onda andar. Mm. Det blev befrielse. Härligt. Dagen efter, då gick jag till polisen. Och polisen sa: vet du vad du gör nu? För jag gick och bekände, jag såg den kvällen när jag överlät mig. Att jag var tvungen att gå och bekänna brott för polisen. Mm. Och jag gick och bekände en massa brott. Stölder, rån, allting som jag hade gjort. Mm. Och de sa polisen: förstår du har en tredjedel. Och du skulle vara inne på fängelset och så kom du hit och bekänner ännu mera brott. Ja. Förstår du vad det här innebär, sa polisen. Ja. Jag sa åt en polis, men jag har ljugit hela mitt liv. Mm. Låt mig få, jag orkar inte längre. Nu måste jag ta konsekvenserna av mitt liv. Mm. Och jag gjorde det. Det skulle bli en rättegång. Alla väntade på att det skulle bli minst 2 år till i fängelse. Men jag hade ingen försvarsadvokat.
De sa att jag sa att Jesus ska vara min advokat. Ja. Och så blev det. Jaha. Och det resulterade i att till och med åklagaren säger: det har skett något metafysiskt. Det kan vi aldrig förneka. Och den här Appelfeldt har tydligen skett en förändring. Så att det skulle inte bli någon fängelse. Och det mest starka var, 3 dagar efter denna rättegång, då kom domaren. Han hade djupa alkoholproblem. Mm. Och han hade aldrig varit en frikyrka förut. Och då han hörde att jag vittnade om min befrielse. Mm. Då blev han gripen. Och så kom han in på pingkyrkan för första gången jag fick be med honom. Så jag och domaren blev frälst. Ja. Och det resulterade, vi var på bönedagar tillsammans. Fantastiskt härligt. Så då ser jag, då en börjar överlåtelse, då sätter igång en skörd. Då sätter igång någonting. Ja. Så då tänkte jag att det var därför att jag kände att för första gången i mitt liv så tänkte jag att oavsett vad det innebär så måste jag vända om. Och det är det. Du tog beslut kan man säga. Du fattade ett beslut. Jag att nu fattade precis aldrig. Som med Lukas 15, den förlorade sonen. Jag måste vända om. Jag vill stå upp och gå till min fader. Jag fattade beslut. Och det var det beslutet som gjorde att det bröts. Ja. För annars så vet jag om att jag skulle vara död för länge sedan. Ja. Mm. Men Gud hade en plan med mitt liv. Mm. Redan som 3-årig pojke. Det är fantastiskt egentligen hur Gud har utstakat vägen. Ja. Som 3-årig pojke. Mamma berättade. Då kom det en man på gården i Årböle i Degernäs, uppe i Vännäs. Där kom det en man, och jag förstår nu, mamma sa att det måste vara en ängel. Han har aldrig sett förut en äldre man. En äldre man, och sen kom han på gården och lägger sina händer på mig. Och säger till mamma, den här pojken ska bli en predikant. När du var 3 år? Ja, när jag var 3 år. Den här pojken ska bli predikant. Mm. Och sedan så gick han. Jaha. Så att redan som 3-års pojke så förstod jag att Gud ville någonting. Fast jag ville ju inte, jag kunde ju inte fatta. Men det fattar ju inte du. Men jag tänker just på vad det står i Bibeln. Det är ju faktiskt bibliskt det där. Att redan i moderlivet var ju Paulus utvald, ja, under Saulus. Precis. Redan i moderlivet, innan han var född, så var han utvald. Och det tog ju många år utav problem innan han kom in i Guds vilja. Men han kom dit till slut. Ja. Men han förföljde Guds församling och gick emot och fängslade de troende och allt det här. Men sen kom Herren och då fick han besluta sig. Det är på ett liknande sätt. Ungefär så är det. Och det är det jag tycker är så fantastiskt. Att det inte är vi som har utvalt Herren. Utan det är han som tog initiativet. För jag ville inte ha med Gud att göra. Jag ville inte bry mig om Gud. Jag var ju alla andra kristna innan jag blev förälder. Jag satte ständigt igång med bråk mot kristna. Ja. För jag ville inte ha med kristna att göra. Nej. För jag trodde inte att det var verkligt. Men första gången där jag började ropa det, Gud, om du finns. Jag har sett så mycket mörker och helvete, men om du finns, gör någonting. Ja. Och det är så att det räcker med ett rop. Ja. Och då började, och jag är glad att jag träffade det här Maranata. Mm. För då jag redan som nyfrälst, jag var och hälsade på dem flera gånger. Och jag minns Arne Imsen. Mm. Jag fick mycket undervisning av honom. Ja. Han satt med mig på kontoret. Ja. Och
visade mig gamla böcker och kyrkohistoria och, ja, och vi satt där och han och jag hungrade efter allt det här. Ja. Så att det tyckte jag var bra. Och sen var det som så att vi gick ut som missionärer. Men gick du inte först på någon folkhögskola? Jag gick på Marianne Lunds folkhögskola, ja, i Marianne Lund i närheten av Jönköping. I Småland, ja. Ja, i Småland. Mm. Där gick jag på folkhögskola. Och det egentligen var ju Karl-Erik Heineborg. Mm. Som Pingstkyrkan i Linköping. Som och sa som så att jag ska ordna in dig på en folkhögskola för du har en kallelse. Ja. Och du ska inte ut nu och vittna om det gamla. Utan du ska sätta dig på en folkhögskola. Ja. Och få undervisning. Ja. Och jag förstod att han hade rätt i det här. Ja. Så då sa han, ja, okej, sa jag, om du ordnar det ska jag ordna. Sa han, om du går. Ja. Så jag gjorde det. Och jag kom ju dit. Nu var det ju då fick jag kontakt med Maranata i Jönköping. Mm. Det var då du var där. Mm. Och ja, det är klart att det var ju lite jobbigt för att jag får ju på Maranata-möten. Och det var inte populärt. Det var inte populärt. Från det sammanhanget då, nej. Nej, i sammanhanget. Men hur som helst så var det som så att då vi gick ut, jag mötte min fru. Det var efteråt, det var 75. Ja. Vi förlovade oss och vi gifte oss 76. Mm. Och vi åkte ut som missionärer. Men det tycker jag, vi tar en sång nu. Och så fortsätter vi där lite. När du börjar din missionsgärning. Ja. Kan vi göra det? Det kan vi göra. För då kan du passa på att ringa in och säga jag vill be för den här kanalen. Och sådana här vittnesbörd vill jag ha mycket mer utav. Och därför vill jag stödja ekonomiskt. Så du tar och swishar in din gåva, stor eller liten, generös gåva, är alltid välkommen. Alla gåvor är välkomna förresten, så det är ingenting med det. Men nu ska vi ha en sång först och så ska vi fortsätta med Karl-Erik och avsluta sen. Ja, det var Kristina Imsen som sjöng denna härliga sång. Vi pratar med Karl-Erik Appelfeld, Kalle brukar vi kalla honom också. Ja. Carlos heter du väl i Spanien? Carlos heter jag i Sydamerika. Ja. Men nu var du inne på det där att du gifte dig och ni fick en kallelse och så kom ni till Jönköping. Kan berätta? Ja, vi gifte oss och sedan som Donald säger oss vi fick en kallelse och vi gick ut som missionärer genom en trosorganisation som heter Mission SOS. Det var Sören Stadell som startade detta. Ja. Och den började i Pasadena. Ja. Men det mest fantastiska här att vi, ja, det var ett helt mirakulöst sätt. Vi gick ut. Vi visste bara att vi skulle gå ut. Ja. Och vi gick ut helt i tro. Vi hade bara pengar till resan. Mm. Och sen hade in. Men då skulle vi ha sista mötet i Maranata i Jönköping. Mm. Och dit åkte vi, sa ingenting om att de skulle ta in någon gåva. Men de båda kände så starkt, alla äldste bröder, att de skulle göra det. Och det var en jättestor gåva. Jaha. De gav oss. Och sen var det som så att jag, från början var det många Maranata-vänner. Mm. Som stödde oss. Mm. Helt frivilligt. Ja. Så att jag är tacksam för just den kärleken och den omtanken för missionsarbete som låg i Maranata-väckelse från början. Ja. Det var ett intresse av att evangelium skulle spridas. Mm. Men det är som så att i kristna livet så råkar vi ut för prövningar. Ja. Och ibland är det som så att vi råkar ut för prövningar som vi egentligen inte känner man klarar av. Och jag var med om detta. Det här är så smärtsamt så att jag vet hur man klarar berätta det. Mm. Men för en månad sedan. Min fru var på väg till Göteborg. De skulle åka bara över dagen på en affär med min fru och min dotter. Och en långtradare. De kör på en rak sträcka och en långtradare ser inte, kör rakt över. Och
De träffade långtradaren i släpet. Mm. Och det blev en omedelbar dödsdom för min fru. Ja. Okay. Då polisen kom och berättade detta, det var som ett slag under bältet. Ja, det var som så. Jag kände allting rasade. Ja, det är klart. Vi har varit gifta 46 år. Mm. Min fru betydde enormt mycket. Hon var en kristinna. Fantastisk. Hon var praktisk. Och allt detta på en enda gång. Mm. Så slogs det bort. Men just i detta efteråt har faktiskt jag sett att genom kriser så går man in i en ny dimension. Mm. Från början kände jag det som att jag orkar inte. Nej, förstår du. Men jag förstod att Gud ville att nej, jag reser mig. Så därför vill jag säga dig en sak som lyssnar. Vi kommer i kriser, alla kristna, spelar ingen roll. Men just i krisen så är evangelium större. Ja. För den bär oss. Och det är det som jag måste säga, det är det som har burit mig. Det är det jag vet, att det finns ett levande hopp. Mm. Jag ska möta min älskade hustru. Ja. Och det är det som gör att vi går vidare. Ja, så är det. Så är det. Så att Gud välsigna er. Ja, vi har som sagt arbetat i Ecuador under många års tid. Ja. Vi reste upp ett arbete bland Kichwa-indianer. Där i norra delen. Mm. Och vi har rest upp arbete i Guayaquil. I flera församlingar i slumområden har vi rest upp. Och sedan har vi även jobbat i Spanien. Rest upp för arbete i Spanien har vi jobbat i 4 år. Mm. Så vi har rest upp många, många år som missionärer. Det är fantastiskt. Och jag har varit mycket också på Kuba. Och stött arbetet där. Mm. Och jag har planer faktiskt att åka till Sydamerika nu i november. Jag har det. Om den är corona, om det går. Om det öppnar sig. Ja. Om det öppnar sig. Ja. För att det är ju som så att stor del av mitt hjärta idag finns i Sydamerika. Det där är ju så intressant, ja. Kalle. Det är så intressant. Så att det måste ju till flera program. Du har jobbat bland indianer i Sydamerika och startat församlingar. Och, ja. Dessa stammar som kanske inte alls skulle få höra evangeliet. Nej. Så Gud har verkligen ifrån uteliggare till världsmissionär. Ja. Det är fantastiskt. Ja, Vilket under. Va? Ja, det är ett så stort mirakel. Vilket under. Egentligen var det som så att det var ingen som trodde. Och tänk om inte Maranata hade haft tältmöten där på Tantolunden. Jag tänkte på det. Det var ingen vanlig kyrka. Nej. Som ville tro på att jag skulle bli missionär. Nej. Men jag visste att Gud hade lagt ner mitt hjärta. Redan vid 3 års ålder så hade Gud talat. Så att det Gud utvalde som ingenting var. Ja. För att ingen ska kunna förhärliga. Nej, just det. Ingen människa. Så det är Guds nåd alltihopa och jag tackar Gud för det. Jag tackar Gud för Maranata på den tiden. Mm. Jag tror inte att allting var perfekt. Men jag vet att det var människor som brann för Gud. Amen. Och just den här andens eld, den känner jag igen i Sydamerika. Ja. Det är det som har burit allting. Det var att söka andens eld och andens dop. Och be för sjuka. Det har vi gjort i alla tider i Sydamerika. Ja, precis. Och där vi ska fortsätta med tills vi inte orkar längre. Amen. Ja. Tack Karl-Erik för du kom och för att du delgav dig, alltså gav oss det här vittnesbördet. Vilket under och vilken nåd att du, trots nu då att din älskade hustru fick, hon gick inte bort, men hon gick hem. Och ditt hjärta brinner och för själars frälsning. Vi måste få dig tillbaka till kanalen här och berätta lite mer om det. Ja. Så tack för att du kom. Hälsa dina barn så hjärtligt från oss. Och vi kommer ihåg att be för Kalle här i fortsättningen. Att han, när en dörr öppnas, så ska han tillbaka till Sydamerika.
Nu ska vi snart till nästa gäst, men nu ska vi ha en sång till. Varsågod. När jag hör den här sången, då tänker jag på vad Jesus sa. Ni säger att skördetiden inte är inne. Det är en tid att vänta. Men, då säger han, kan ni inte se att skörden är mogen? Gå ut och be att han sänder ut, be skördens herre, står det, att han sänder ut arbetare till sin skörd. Det är det handlar om idag. Det finns en mogen skörd. Vi måste bara få tag i dem. De kan inte komma till oss. Vi måste gå till dem. Det står ingenting om att de ska komma till oss. Men det står att vi ska gå ut och göra alla folk till lärjungar. Och ett sätt att göra det på, det är det här sättet som vi gör här ikväll. På TV, kristen television. Nu har vi fått in en ny gäst och han heter Börje Norlén och kommer från Stockholm. Är journalist och evangelist och sångare och predikant och ja och allt. Välkommen. Tack så mycket. Hade du en fin resa från Stockholm? Alla tider. 3 timmar gick det bara på. Det går fort nu. Ja, otroligt fort. Tåg? Ja. Inte bil och... Det var tåg. Det kan man inte åka. Det var tåg, men 3 timmar, det var fantastiskt. Ja, vad roligt. Ja. Men du är ingen stockholmare från början, du är från Norrland någonstans. Jag kommer från Ångermanland, en plats i västra Ångermanland som heter Junsele. Ja, det är inte alldeles obekant. Nej, de hade en stor pingstförsamling där. Ja. Det var en av de större landsortsförsamlingarna faktiskt. Jaha. Över 300 medlemmar. De hade mycket utposter då. På en liten ort? Ja. Så. Ja, det är med många utposter då, men 300 sammanlagt. Jag har också varit i Ångermanland och tjänat Gud. Ja. I Örnsköldsvik. Ja. Det var väldigt roligt och väldigt fint. Det var där väldigt du fin tid. Blev bekant med Erik Gunnar Eriksson. Ja, jajamensan. Han var bilhandlare på den tiden då. Ja. Ja, ja du, din bakgrund, du pratade om församling. Det var där du följde med dina föräldrar? Var det söndagsskola på gång eller hur var det? Mina föräldrar var pigsvänner så att vi gick på varenda gudstjänst nästan. Ja. Och vi följde med sen vi var mycket små och satt i en lång rad då på bänkar. Obekväma bänkar hade de där i Philadelphia. Ja. Så vi satt och dinglade med benen där. Och ibland så somnade man under bänken också. Men pappa och mamma då skulle alltid vara med i alla fall. Och vi fyllde alltid en hel bänk. När vi, var det många syskon alltså? Ja, tre bröder är vi. Tre bröder? Ja, så, men vi fyllde en bänk. En bänk? Ja. Jaha. Och det var där du fick tro så småningom liksom, för det får man ju. Ja, eftersom... jag gled ju liksom in i det. Ja. Så att, jag har aldrig haft en period av sus och dus och så. Du kan inte jämföra det med Appelfeldt som nyss vittnade? Nej. Nej, du har inte varit uteliggare utan nej, tvärtom. Jag har haft ett ganska ordnat liv. Ja, så fint. Och det är också väldigt bra. Mm. Det är ju det bästa. Ja, jag fick med det i unga år. Och det var naturligt för mig. Du döpte vatten där också då? Ja, det blev jag i Philadelphia. Bertil Weiby döpte mig. När fick du höra om Maranata? Det är det vi pratade lite om också. Jo, just det. Det var ju i mitten av 60-talet då. Jaha. Det var några, jag som var släkt med Sten Gunnar Hedén, bodde i Lilltärsjö. Det är inte så långt därifrån. Jaha. De hade börjat skaffa lite Maranata-skivor. Och då var pappa hemma hos dem. Han gjorde lite affärer också, pappa. Så han var ute i byarna och sålde kläder och skor. Jaha. Så då han gjorde sånt där affärsbesök. Då sa den här brodern Hedén att nu ska jag spela en skiva för dig som jag har köpt, det är Donald Bergagård som sjunger. Oj. Och jag och pappa blev helt tänd på de där sångerna. Särskilt där rosor aldrig dör då. Jaha. Så att den tog han ju upp i sin repertoar. Jaha, han sjöng själv? Han sjöng och spelade dragspel själv, ja. Jaha, att, vad roligt. Och han var väl lite grann i udda, kanske inte passa in riktigt som en lite fyrkantig plugg i ett runt hål. Så att, ja. Så att han kände sig kanske inte riktigt hemma i pingstförsamlingen. Och då var det en äldstebroder i pingst som hette Dahlman, Enar Dahlman. Mm. Och han blev helt hänt på Maranata också. Och ja, då kopplade de ihop liksom. De
De tände på det här med Maranata. Så att, ja. Så att Arman och hans fru, de lämnade Pingst då. Och då dröjde det inte länge efteråt förrän pappa kände att han skulle göra likadant. Och vi var ju inte så gamla då, så vi följde ju bara med pappa liksom. Ja, ja. Så. Ordnade de möten där också? Ja, det började, vi hade en liten grupp då som ordnade lite möten då. Mindre samlingar då. Jaha, okej. Okay. Och så hade vi besök ifrån Stockholm. Och Erik Gunnar var där också. Mm. De hyrde forum i Junsele. Och då var det ju lite uppståndelse omkring Maranata. Mm. Så det var fulla lokalen där. Flera hundra, 200-300. Det var mer folk där än i Pingstkyrkan då? Absolut. Då i början. Ja, i början. Ja, ja. Men det var ju sensationen då, att det var något nytt. Ja. Och det var också några ifrån Junsele som hade engagerat sig i Maranata. En heter Gunilla Fredriksson. Och en heter Yvonne Rångstad, kom hon att heta sen, Yvonne Molund. Jaha. Så de var från Junsele, de flickorna. Och de kom med i Maranata också. Jaha. På det viset, ja, det känner jag igen om namnen. Och Märta Berg var ju också ja. Från de trakterna. Så vi ja. Kände hennes föräldrar. De var ju duktiga evangelister, ja. Brinnande, de sjöng och de predikade. Och... Ja. Verkligen. Jag förstår att Märta håller på än idag. Jo, så är det. Ja. Jag har sett att hon är där uppe i Bollnäs någonstans och predikar. Ja, vad roligt. Mm. Det är fantastiskt. Den där kallelsen som kommer ner i våra liv, ska jag säga, i unga år, den sitter kvar. Ja, och du är ju den verkliga veteranen där. Jag börjar ju bli ja. Någonting åt det hållet. Ja. Och Ingmar Helmer och det finns många namn. Ja, och som Svein här, han har ju fyllt 80 också. Och, ja, och det är ju fantastiskt. Men sen flyttade du ner till Stockholm. Ja, det var några perioder emellan också. Jag var 19 år. Berätta lite om... Flyttade till Sandviken, utanför Gävle. Ja. Jag var 19 år då. Och då, ja, det gick för, så här efter kan man säga att det gick inte så bra för den där Maranata-planteringen i Junsele. Utan, nej. Ja, det sprack på något sätt. Så att det kanske var för hastigt påtänkt att det var liksom ingen stabil grund, utan det höll inte så länge. Så när jag, då började min far och mina bröder och mamma, då började engagera sig i Frälsningsarmén då. Jaha. Så att de fick sin uppgift där. Ja. När jag flyttade till Sandviken, då blev de engagerade där. Men jag flöt vidare då liksom i Maranata, för det var ju det jag kände till. Ja. Så när jag kom och skulle jobba på järnverket, jag var en ung man och blyg och tillbakadragen. Gjorde inte så stort väsen av det. Och visste inte hur det ska bli riktigt. Men då jag skulle gå hem ifrån jobbet en kväll. För jag jobbade i skift där. Ja. Då såg jag en skylt där stod Maranata. Finns det Maranata här, tänkte jag. För jag hade varit på Pingstkyrkan där. Då, ja, i Sandviken. Ja, för jag tänkte att jag skulle ha någonstans att gå. Och då kom jag på det där Maranata-mötet. De var inte så många i Sandviken. Det var en handfull. Mm. Mest äldre. Och där blev jag bekant med Signar och Lisa Wikström. Och de blev som ett andra föräldrapar för mig. Ja. Så jag hade väldigt goda år där. Mm. Och växte till i tron och började spela och sjunga. Ha lite kortare... vittnesbörd och så här, predikningar. Ja, så fint. Det var så det började och så utvecklades det. Ja. Sen skulle jag göra militärtjänst och då gjorde vapenfri vid flygfältet i Sundsvall, Härnösand. Där de var på flygplatsbrandkåren där då. Och där blev jag bekant med Alfred Åsgård och då slog vi våra påsar samman. Mm. Och vi engagerade oss i, ja det var vi hade hyrde en lokal där och hade... Jag hade regelbundna möten i Sundsvall och även i Härnösand. Vi hade möten både i Sundsvall och i Härnösand och även barn- och ungdomsmöten. Jaha. Så att
ja, det var en verksamhet, ganska många som engagerade sig. Men det var väl ingen större väckelse eller så, men vi lärde oss i alla fall att förkunna och leda möten och sådär. Ja, och växte till och blev lite frimodigare och så. Ja. Ja, men det har också betydelse att man är med och sår ut ordet. Mm. Med barn och ungdom och allt det, det är ju väldigt betydelsefullt. Ja, och Alfred och jag, vi växte då väldigt mycket i tron. Vi stöttade varandra, uppmuntrade varandra. Och tog ett ansvar liksom. Ja, och sen efter några år så såg vi en annons att en församling som heter City Maranata i Stockholm. Ja. Som höll till, de hade sin lokal i Blåsalen på Västmannagatan. Mm. De skulle ha tältkampanj under sommaren och ville ha unga, ja, ungdomar som inte var bundna av familjer och så. Mm. Och komma och vara där över sommaren och hjälpa till. Ja. Och då kom de och besökte oss, Håkan Westergård och Björn Davidsson. Och då frågade vi om vi kunde tänkas kunna få komma då, Alfred och jag och så. Ja. Och så hamnade vi i Stockholm och var med på tältkampanjen vid Liljeholmen. Hade vi ett runt cirkustält som vi hade köpt i församlingen. Och Håkan Westergård var en evangelist som verkligen brann för tältmöten. Och så. Ja, jag har inte hört att City hade tältmöten faktiskt. Och, vi bad för ganska många den sommaren faktiskt. Det gjorde jag. Så det var väckelseatmosfär verkligen. Ja. Och vi var i Umeå också. Och det var då vi träffade Karl-Erik Appelfeldt för första gången. Jaha. Han var nygift då och bodde där i Umeå då. Så. Ja. Och där hade vi också möten och vittnade så gott vi kunde. Ja. Och Håkan och Leif Andersson då predikade och så. Ja, Leif, ja. Då. Han var ju son till Anders B. Andersson. Det var han. Det är. Mm. Ja. Det är han, ja. Ja. Han lever fortfarande där uppe. Ja, vad trevligt. Ja, Umeå. Ja. Men det här med kallelsen, du har fortsatt i olika sammanhang sen. Ja, vi blev kvar i Stockholm då, Alfred och jag. Mm. Och vi träffade varsin fru där. Ja. Och för mig blev det familjebildning och engagemang i City Maranata som bytte namn till Evangelieförsamlingen. Ja. Och vi hade en liten tidning där som jag gjorde mina första lärospån i att skriva och redigera och så. Ja. Och sätta text och så där. Ja, ja. Och Håkan och jag, vi var den lilla redaktionen där. Ja, har du. Mm. Ni hade en egen liten tidning. Ja, Jesus kommer, han kom ut i 8 år tror jag, i vår regi. Ja. Sen fortsatte den många år i annan regi. Jaha. Kjell Broberg hade den på slutet. Ja, just det. Ja. Mm. Det stämmer. Även Erik Gustafsson då, innan. Ja, det stämmer. Han också var engagerad där. Ja. Var han i Stockholm också, Erik Gustafsson? Nej, men vi var ju ett litet nätverk på mitten där kan man väl säga. Ja. För det hade ju blivit tyvärr vissa slitningar då och splittringar i Maranata. Mm. Och det fanns lite olika schatteringar. Och vi var någonstans där i mitten. Ja. Och hade konferenser. Ja. Fria vännerna kallade vi oss. Ja. Fria bibliska församlingar. Men oavsett de här olika namnen. Jag tänker på det ibland. För en del människor betyder de här namnen så väldigt. Vad det heter och vad det kallas och så vidare. Mm. Hela tiden handlade det om människan. Ja. Den kallelsen Gud har gett den kristna människan och sen att nå de icke-kristna. Det är ju sorgligt att det ska vara delade meningar som leder till stridigheter och delning. Det är det, när det kommer till nytt också så blir det ju ofta ett hot ifrån de som ligger närmast. Ja. Så vi var ett hot för pingströrelsen ett tag i alla fall. När det var fart och fläkt och många kanske lämnade pingst också och andra församlingar. Ja. Många blev frälsta också, men det var ändå många från andra församlingar som slöt sig till det här fria. Ja. Och det är klart att det inte är roligt för en pingstpastor på en ort att se att församlingen minskar liksom. Så det var ju lite spänningar sådär. Ja. Men så, det har ju varit sedan också med trosrörelsen och så. Ja då. Mm.
Men jag har ju faktiskt funderat på det. Vi blir beskyllda för att splittra och stjäla medlemmar ifrån andra församlingar. Men jag vet inte om någon församling, pingstförsamling, som blir splittrad. Som upplevde att de förlorade mängder av medlemmar. Det kanske fanns på vissa platser. Ja, det var några som kände att vi vill flytta. Det var, på ett ställe så var det en syster som ville gå med i Örebro. Ja. Och hon var från en annan plats. Ja. Och då går hon till pastorn och säger, jag känner att jag vill gå med i Örebro fria församling nu här i Maranata. Och jag vill ha flyttningsbetyg, som det heter. Jag vet inte om man har det nu för tiden. När man får ett papper så säger jag har tillhört här och nu vill jag gå med där. Men han vill inte ge henne flyttningsbetyg. Det var vanligt. Man fick en dopattest men inget flyttningsbetyg. Ja, fick bevis på, men hon fick inte ens det, tror jag. Och han sa så här att, jaha du, när jag stryker ditt namn här nu i matriken så stryk. Ditt namn i himlen. Ja, men det är inte mycket folk som pratar om det, såna grejer. Nej, dumma grejer, då har man starka mandat. Alla dumma grejer ligger ofta. Och vi gjorde mycket dumt också. Sa mycket dumt, men inte bara det. Det ena gav väl det andra lite grann också. Det blev lite upprörda. Ja. Men så det med splittring vet jag inte. Om det är klart att man kanske förlorade dem. Bästa krafterna, många som var brinnande och många goda musikanter och så här. Så jag tror då att det märktes av de första åren. Men Guds rike förlorar ingenting. Nej, nej, det gjorde det inte. Tvärtom. Ja. Det blir en extra stöd. Och alla församlingar har ju sitt ansvar också för att man ger folket det de behöver. Ja, visst. Och finns det på något annat ställe, då måste man ju söka Gud för sin egen församling. Ja. Jag ser att tiden går. Vi ska be till Gud också här strax. Men det var väldigt roligt att du kom, Börje. Och vi har mycket mer att prata om. Och du bor ju i Stockholm. Där har vi också en studio. Så blir det inte Göteborg nästa gång så kanske det blir Stockholm. Jag är ju mest van i den här andra rollen att intervjua. Ja. För att jag skriver ju mycket för Världen idag då. Ja, du jobbar med som journalist där egentligen. Ja, jag är frilansare nu för jag är ju pensionär egentligen. Vi får slå ett slag för Världen idag. Det får vi göra. Det är en bra tidning. Ja. Och idag har jag en bra intervju med prästen Karl-Erik Salberg. Som jag tycker att alla ska läsa. Skulle haft med tidningen här. Men, ja, det skulle vi ha haft egentligen. Och jag glömde att ta med min bok för att visa. Men så vi är inte mycket affärsinspirerade precis. Nej, vi får ta det nästa gång. Ja, vi får göra det. Mm. Absolut. Ja, som sagt var det är mycket mer att prata om och upplevelser du har haft. Jag har ju mest jobbat i bakgrunden. Jag har inte haft så ledande roller som de här bröderna som har varit förut. Nej. Men jag har varit trogen i det lilla och följdes där bakom kulisserna. Ja. Men du har betytt mycket genom dina artiklar och intervjuer. Ja, det tror jag. Du har nått mer än många av oss. Ja, det har nått många människor. Mm. Det är ju många vittnesbörd. Ja. Så vi får återkomma till det. Vi ska ta en sång nu i hastighet så ska vi avsluta med bön. Jag tror vi har en sång. Varsågod. Amen. Ja, vi går till avslutningen av vårt program här ikväll. Och nu är vi samlade några stycken här för att be för dig och dina bönämnen. Och jag ska läsa några av de här som har kommit in. Be för mig att jag handlar rätt i en speciell sak. Tänker rätt, beslutar, handlar rätt i en speciell sak. Syster i Herren. Det är viktigt. Och så ska vi se på nästa. Att vi ska få ordning på mitt jobb och må bra, skriver Kiki. Att min son Christian ska må bra och sköta skolan. Också viktigt. Vi tar med alla på en gång här. Hjälp mig i bön så att jag inte går miste om det löftens fullbordan som han lovade mig för många år sedan. Det har varit ett sånt motstånd. Och så tar vi nästa bön. 727-721, ja. Be för min väninna som är så stressad och orolig att hon får Guds frid i sitt inre, syster i Herren. Det är väl de bönämnena som har kommit in här.
Det är olika dagar. Jag vet inte vad som har kommit in riktigt. Men det som vi har läst, det ska vi be Gud gripa in i. Och han är mäktig, eller vad tror ni, bröder? Amen. Visst är han mäktig? Att helt förvandla. Och det står så här att vad två av er kommer överens om att bedja om, av vad slag det vara må, så skall det beskäras av min fader som är i himlen. Amen. Och Jesus säger också, allt vad de ber om och begär, tro att det är er givet och det skall ske. Det tycker jag också är stort och ett härligt löfte. Så vi lägger våra händer på den här plattan och så ber vi för alla och även de som inte har ringt in. Mm. Himmelske Fader, vi tackar dig att vi får lägga våra händer på de här bönämnena. Vi prisar dig för att du är en bönhörande Gud och att du alltid lyssnar på dina barn när vi ropar till dig. Vi kanske inte alltid förstår att du gör det, men vi vet att du gör det därför att ditt löfte säger så. Och grip in i alla dessa olika speciella bönämnen nu som vi har här. Vi ber om din välsignade kraft. Halleluja! Grip in och förvandla och led människor på det sätt. Allt eftersom det är framlagt här. Ske din vilja så som i himlen så på jorden. Halleluja! Och i dessa olika bönämnen, Herre, vi prisar dig. Halleluja, någon mera ber du. Fader, jag tackar dig att du ska uppenbara kraften i ditt namn just nu. Jag vet, Fader, att du har hört oss när vi beder. Och nu bryts all missmod. All missmod bryts i Jesu Kristi namn. Amen. Tack för kraften i uppenbarelsen av ditt namn. Tack för läkedom som går ut från dina sår just nu. Tack om frid för denna kvinna, Herre. Ska få frid i sitt innersta, Herre. Jag bara prisar att du lyfter av alla ok, alla sataniska ok i Jesu namn, Herre. Jag tackar dig för att du har hört oss. Halleluja. Tack och lov, Jesus. Ja, vi tror att Gud har hört våra böner här. Vi har alla stämt in, alla fyra, i Jesu namn. Och vi hoppas verkligen att du har fått någonting ifrån den här kvällen. Och att du har kunnat njuta av välsignelser och blivit uppmuntrad i tron och blivit förnyad i anden och ta nya initiativ för att tjäna Gud den här sista tiden som finns. Vi vill tacka er för gåvor ni har sänt in också och ringt in och swishat ikväll. Gud ska välsigna er rikligen. Så vi säger adjö, godnatt och tack för nu. Men reprisen kommer ju dagen efter på morgonen, så det blir god morgon i så fall till er. Ja. Tack för att ni kom, bröder. Hjärtligt tack. Gud välsigna er i den uppgift som ni har. Och vi räknar med Herrens välsignelse i fortsättningen. Förstår hans vägar bättre ovan där. Ja, vi förstår.